Välkomna! Enligt telefonen så har klockan passerat 2. Den här är precis just 2. Så att jag tror att vi kan starta. Idag ska vi presentera den rapport som landskapsregeringen gav i uppdrag till Hälso- och sjukvårdsbyrån och samarbetsgruppen att ta fram. Och vi ville ha en utvärdering om den epidemiologiska utvecklingen och de smittskyddsåtgärder som vidtagits våren under de här första 2 åren. Det har nu gått över 2 år sedan vi blev ganska abrupt varse om ett virus som spreds snabbt i Kina. Det hade just varit sportlov när medierna började fyllas av skräckbilder och filmer på människor som dog på gatan i Kina. Och snart blev det även känt att smittan fanns i de italienska Alperna, dit många sportlovsresenärer varit på resa. Till en början visste vi inte riktigt hur detta skulle drabba oss. Skulle det drabba oss? Hur kan vi i så fall vara förberedda? När vi diskuterade frågan de första dagarna kändes det lite svårt att greppa och lite som i en katastroffilm man sett på TV som spelades upp. Inledningsvis konstaterades det snabbt att det som varit ett bra sätt att hantera en kris är att informera och återinformera, så som man bland annat gjorde i samband med Alfrida. Sagt och gjort, den 28 februari hölls den första presskonferensen som sen följdes av över 100 stycken. Information i massor. Och att aldrig föra fram mer än vad vi vet och att gissa, aldrig gissa, det har varit en ledstjärna i arbetet. Den första tiden visste vi inte vad som skulle presenteras på presskonferensen som hölls den dagen av finska regeringen. Men vart efter hittade vi mer framkomliga vägar att informera oss. Och efter bara några presskonferenser på finska sidan började dessa att översättas till svenska. Så vi inte behövde följa den medierapportering som följde efter varje presskonferens. Antalet utlåtande kring lagstiftningsåtgärder och andra coronarelaterade ärenden har varit många under de här åren. Jag tycker att genom att beskriva hur hälsobyråns arbete påverkats under fjolåret är ganska beskrivande om hur under vilka arbetsförhållanden man jobbat. Ett normalt år har hälsobyrån 3-4 ärenden max som förbereds och tas till landskapsregeringen för plenum där beslut tas. I fjol kom man upp i över 100 ärenden och om vi räknat rätt eller jag räknat rätt så är det cirka 5000% i ökning bara när det gäller ärendehantering. Sen kommer allt annat arbete till med planer och information till allmänhet och kommuner. Plenum. Det hölls vissa veckor i landskapsregeringen 6-7 dagar mot att det under normala förhållanden hålls på torsdagar klockan 9. Det upprättades snabbt en ledningscentral ledd av landrådet och förvaltningschefen och det hölls myndighetsavstämningar minst en gång i veckan. Till ledningscentralen kopplades också en press- och informationskoordinatör. 2 informationstelefoner skapades, en VHS, dit vi styrde vårdrelaterade frågor, och en allmän telefon eller coronatelefon, dit frågor kunde styras som handlade om restriktioner och rekommendationer för allmänheten. Och det här var vi tvungna till att göra för VHS-växel översvämmades i början av telefonsamtal av oroliga ålänningar som ville ha information. I september 2020 så inrättades en samarbetsgrupp med representanter från OHS och tjänstemän från Hälso- och sjukvårdsbyrån, Socialvårdsbyrån, Utbildning- och kulturavdelningen och vid behov näringsavdelningen. Och det är just dessa som nu har tagit fram denna historiska minnesanteckning, som jag ser den, om hur Åland påverkades av pandemin, men endast ur ett epidemiologiskt och smittskyddshänseende. Det vi inte kunde sia om i början av pandemin var att den skulle hålla på så länge som den nu gjort. Många trodde att den skulle blåsa över rätt snabbt. Men de effekter den fick på vårt åländska samhälle kunde vi aldrig gissa.
Vi fick inte träffas. Vi skulle hålla oss för oss själva. Minimera kontakter med andra. Vi fick inte besöka våra äldre på äldreboendena och sjukhuset. Och barnen fick inte gå till skolan. Färjorna lades upp vid kaj, flygen slutade flyga och vi blev rätt isolerade på vår ö. Och kom någon hit på besök tittade vi lite på dem med onda ögat. Våra företag som jobbade på två sidor om gränsen fick det jobbigt med intyg som måste has som kostade massor. Sjömän som skulle iväg på jobb behövde vaccin och intyg som inte gick att få. Hela hotell och restaurang samt turistsektorn trampade vatten och försökte överleva när de förbjöds att hålla öppet. Familjer som tidigare haft en god ekonomi med säkra jobb på till exempel sjön blev nu permitterade eller uppsagda och vi visste inte vart det skulle bära. Hur många företag skulle gå konkurs och hur många familjer skulle få det tufft? Allt detta är saker som vi ännu inte vet de faktiska konsekvenserna av. Sjukvården var snabb att ställa om sin verksamhet och har på ett mycket professionellt och konstruktivt sätt sett till att Åland klarat sig bra genom pandemin. Vi har inte vårdköer av personer som väntar på vård. Men vad dessa två år i folks mående, vad det händer på det mer psykiska planet, det vet vi inte. Vi ser att våra barn och ungdomar mår dåligt. Men hur många av oss andra är påverkade i vårt mående? Hur många av våra äldre har på grund av isolering och saknad av besök tappat livsår och livsglädje och vanan att umgås och träffa andra? Vi kan inte veta det nu och vi kan inte heller veta när vi ställs inför en ny pandemi eller annan katastrof. Och därför behöver vi se på historien och påminnas om hur vi gjorde och fundera på vad vi gjorde bra och vad vi behöver göra annorlunda. Detta är en rapport av flera som planeras göras. Jag vill nu, innan jag ger över ordet till de andra, tacka alla er som varit med och lotsat Åland genom de första åren av den här pandemin. Ingen nämnd och ingen glömd. Tillsammans har vi gjort det allra bästa vi kan och det måste vi kontinuerligt fortsätta att göra. Tack. Tack minister Holmberg Jansson för de inledande orden och för att du på sånt bra och tydligt sätt satte scenen för den här presentationen och berörde vissa aspekter som vi inte har djupdykt i, för det har inte varit uppdragen och vi känner oss inte helt kompetenta att göra det heller, nämligen det som handlar om breda samhällskonsekvenser, sociala, ekonomiska, kulturella, av pandemin och pandemihanteringen. Så vi hoppas att den här utvärderingsrapporten ska kunna vara en del av ett underlag för ytterligare analyser och utredningar som ska hjälpa till att svara på de här frågorna. Och kanske behövs det lite mer tid för det också, för vissa konsekvenser kommer att ta tid innan man kan avläsa. Vi är som sagt ett par personer här, närmare bestämt 6 stycken, som ska presentera. Kanske inte alla av oss pratar när vi har själva presentationen, men alla finns tillgängliga för att svara på frågor och bidra till diskussionen. Vi hade tänkt oss att göra den här dragningen som nog kommer ta en timme, hoppas ni står ut. Det är ett mastigt material som vi har att försöka förmedla. Rapporten är ganska gedigen, det här så här ser den ut i A4-formatet, ska komma i riktig bokform också ganska snart. Vi var ju medvetna om att folk inte orkar läsa 100 sidors rapporter, så den blev 99 sidor istället. Det finns också en sammanfattning på 4 sidor tror jag, så man kan se om det finns något intressant som man vill bara vidare i. Jag tror att vi gör så att när folk kommer upp och pratar så kan ni presentera er själva. Jag glömde säga, Knut Lönnroth heter jag, landskapsläkare, och jag jobbar på den här hälso- och sjukvårdsbyrån som ministern pratade om. Ni kan vara säkra på att andra på OHS och på andra ställen har jobbat minst lika hårt med pandemin. Samarbetsgruppen fick i uppdrag tillsammans med byrån att göra den här rapporten.
Vi har två stycken personer här, dels Mattias Grunér från Medimar och Bimelix och Erika Boman från högskolan som inte formellt har varit med i samarbetsgruppen, men de har varit resurspersoner vid många tillfällen och vi kallar på dem när det gäller det här rapportskrivandet också. Så de är också med. Sen är det en lång rad andra personer som har bidragit också som inte är här idag. Ni får titta själva, det finns en sida som beskriver vilka som har varit med i arbetet. Vi har gjort en analys av de första två åren. Vi tog startpunkten när det första fallet på Åland var, och det var den 20 mars 2020. Den 21. Och då har vi alltså tittat på statistik fram till den 20 mars detta året. Sen har det fortsatt att hända saker och vi har inte försökt att plocka med det i den här rapporten. Vi var tvungna att sätta en gräns någonstans. Vi tyckte att då var det dags att göra det som ministern var inne på, nämligen att vi är inte färdiga. Det är liksom inte total pandemipunkt som sätts idag, men det är dags att göra en sammanställning och se vad vi har lärt oss, att vi är beredda för. Om det nu är nästa fas av den här pandemin eller om det är en ny pandemi, vi vet inte riktigt. Men vi kommer säkert att hantera covid-19 även till hösten och även idag. Viruset är ju inte borta, men hanteringen som vi har haft under de här två åren hoppas vi att inte behöver vara på den nivån i alla fall igen, men vem vet. Nåväl, vi lägger upp det så här, att jag hade tänkt att jag börjar så lämnar jag ordet till andra. Jag tänkte vara så fräck att jag börjar med slutsatserna. Inte för att jag tror att den här gruppen inte har tillräckligt med koncentrationsförmåga för att lyssna på en timmas dagning med. Så att det är så mycket data så att vi inte förlorar oss i den. Så här kommer detta till att börja med. Vad är det vi vill ha sagt nu? Vad är de viktiga budskapen? Det första är att vi gör bedömningen att Åland faktiskt har klarat sig väldigt bra när det gäller att minska de direkta negativa hälsokonsekvenserna av själva viruset. Alltså vi har tittat på sjuklighet och dödlighet och förstås antalet som har diagnostiserats också. Och gör man den jämförelsen med andra regioner i Finland så kan man säga att det är ungefär samma som övriga Finland om man inte räknar storstadsregionerna som har varit värre drabbade. Jämför man internationellt så står sig Åland väldigt bra i jämförelsen. Så det är ganska otvetydigt. Vi törs säga det att det har gått väldigt bra när det gäller just den delen. Punkt två här är det som jag sa att vi inte egentligen har borrat i, men vi har ju konstaterat och andra har gjort det att det har haft negativa konsekvenser det sättet som pandemin har hanterats på. Och mer analyser behövs där, men vi kan nog säga att vi är väl medvetna om att det har varit de här negativa konsekvenserna. Och därför så är det nu också med den här rapporten en passning framåt, att vi behöver ställa det som vi redovisar i relation till mer analyser kring negativa effekter och kanske någon gång kunna dra slutsatsen om då boten har varit värre än soten eller om vi har funnit en bra balans. Har vi gjort för mycket? Har vi gjort för lite? Jag törs nog säga att det är inte så sannolikt att vi har gjort för lite just eftersom vi har så bra indikatorer när det gäller hälsoläget. Så jag skulle nog dra slutsatsen att vi har gjort tillräckligt och kanske för mycket på vissa. Men jag tror också det är oerhört svårt att komma till den slutsatsen på ett så enkelt sätt och övergripande. Men däremot så kanske man kan göra det för vissa specifika åtgärder. Det har vi försökt att göra i den här rapporten, men det är också väldigt svårt. Så vissa saker har vi tittat på, den fjärde punkten här, att vi kan identifiera sånt som vi tycker har framgångsfaktorer. Och sen har vi problematiserat kring vissa saker, och diplomatiskt brukar man kalla det för förbättringspotential. Och det här är, vissa av det känner vi oss ganska säkra på, andra saker är sånt här som kanske behöver analyseras ytterligare. Vilka är då framgångsfaktorerna? Ja, om vi börjar med det som hälso- och sjukvården haft främsta ansvaret för. Det är lätt för mig nu som inte jag jobbar på OHS så kan jag rosa OHS här så slipper de göra det själva. Men jag tycker det är rimligt att sätta det som nummer ett. Alltså de här medicinska åtgärderna. Allt från att ha beredskapen i vården, vara beredd att ställa om, ha beredskapsplaner för olika epidemifaser. Jobba med smittskyddsåtgärderna inom sjukvården, assistera sociala omsorgen med skyddsutrustning, utbildningar och att finnas till hands där för att hjälpa till med de åtgärderna hela tiden inom vården. Förstås att se till att det går att diagnostisera sjukdomen snabbt. Och nu kommer det också, de första veckorna så fanns det inga test på Åland. Det tog ett par veckor. Man fick skicka alla proverna till Åbo eller Helsingfors. Men i samarbete med privat sektor, framförallt med Marvin Melix, så kom det igång väldigt snabbt då, en testkapacitet som gjorde att folk kunde gå och testa sig så fort de kunde.
Och på det följde att snabbt sätta personer i isolering, göra smittspårning, hitta de som behöver sitta i karantän och ta de besluten snabbt. Och det, vi kommer inte kunna ge all statistik där, för det finns så mycket, men utifrån det vi har sett så har det här varit väldigt viktigt för att snabbt få kontroll på smittkedjorna. Och det har ju löpt genom hela pandemin fram tills ganska nyligen då. Även det som handlar om den kliniska handläggningen, alltså från att någon blir smittad, att göra uppföljning, ha daglig kontakt och se om det är någon som börjar få allvarliga symptom och kanske behöver lägga in sig på sjukhus. Kanske ge förebyggande, sån här proppförebyggande medicinering. Och sen när man kommer in till sjukhuset att få den vård som evidens, den senaste evidensen säger är det att som ska erbjudas. Så där har ju OHS varit på tårna och fått mycket också stöd och hjälp förstås från universitetssjukhusen i Finland och även från andra ställen. Sist men inte minst vaccineringarna. Och där så drar vi definitivt den slutsatsen att om det inte hade varit så att vaccinationerna rullade ut så snabbt så hade vi inte kommit undan med så här låg sjuklighet och dödlighet. Och det är ju OHS som har ansvarat för det, baserat på nationella riktlinjer. Man får väl ge en eloge till befolkningen också som har följt rekommendationerna och gått och vaccinerat sig i stor utsträckning. Så där har vi ett helt paket som har varit centralt, vården i medicinska insatser och smittskyddsåtgärder. Den andra punkten, ministern var inne på det har varit mycket arbete som har handlat om koordinering, samordning, dialog och information. Jag ska nog inte lägga till så mycket och ni har ju kanske upplevt och sett det själva att det har varit väldigt mycket arbete där. Och jag tycker att det är rimligt att sätta det som en framgångsfaktor, att försöka få ut information, entydig och tydlig information i alla lägen. Sen har vi väl inte varit 100% tydliga hela tiden och ibland här kanske vi har gissat lite grann, trots allt, när vi inte har kunnat något annat. Det här tror vi har lagt grunden också för att det har varit god följsamhet. Både bland aktörer som har fått antingen rekommendationer eller har varit lagstyrda förbud eller tvång av olika slag. Men det mesta har ändå varit rekommendationer. Och det kan vi avläsa bland annat från enkätundersökning och fokusgruppdiskussioner men också från hörande som har varit vid ett par tillfällen med olika aktörer. Och också den dialog som vi själva har haft då, från sjukvårdens sida och från och vi tjänstemän att vi läser av att det har varit en tillräckligt bra följsamhet bland befolkningen och alla aktörer. Och det leder till slutsatsen att det är ju inte så att man kan säga att det är myndigheterna och OHS, liksom det är tjänstemän som har fixat det här utan det är hela Ålands samhället samma som har sett till att det har funkat. Nu kommer jag till ett mycket svårare kapitel och det är ju det som handlar om att försöka göra en bedömning av vad som har funkat och vad som kanske inte funkar eller som inte riktigt var nödvändigt att göra. Och det här är väldigt svårt att göra bedömningar om. Nu har jag delat upp det här, och det är enligt rapporten också, det finns en tabell här som sammanfattar detta. Ett är sådant som har en teoretiskt positiv effekt, men vi är inte riktigt säkra på hur effektivt respektive åtgärder har varit i olika skeden, alltså olika epidemifaser. Och det är svårt att ta reda på Åland. För alla de saker jag kommer lista här är sånt som ofta har varit ett paket av åtgärder som har skett också i kombinationen med vårdens diagnos, isolera, smittspåra. Så det är hela tiden paket så vi kan inte utifrån våra egna data dra så hemskt mycket slutsatser. Och dessutom så är det internationella evidensläget fortfarande väldigt svagt när det gäller många av de här åtgärderna som jag ska lista strax. Men det finns en teoretisk bas för dem och det är det att vi lärde oss ganska tidigt hur den här smittan smittar mellan människor. Och utifrån det så kan man säga att det är en allmän princip att om man minskar kontakten med andra, håller avstånd och använder skyddsutrustning när det behövs så borde det ha effekt. Okay? Och de flesta av de här åtgärderna de handlar just om att minska direkta kontakter mellan människor. Och här har ni dem då. Och ni känner igen dem allihopa, jag kanske inte ens behöver läsa upp dem. De första fem punkterna är just sånt som är rekommendationer eller beslut om restriktioner för att minska kontakter. Så stanna hemma, distansarbete, distansundervisning, ett annat ord för ibland stänga skolor till och med. Besöksförbud eller smittsäkra besök för att inte få in smitta i vård och omsorg. Begränsningar av offentliga tillställningar och liknande rekommendationer för privata hobby. Och sen har vi då munskyddsrekommendationer på slutet. Vi känner oss övertygade om att allt detta har bidragit i viss mån. Men det är som sagt svårt att säga hur mycket.
Och det är en viktig sak, särskilt när man använder sig av smittskyddslagen. Kanske inte så mycket för rekommendationerna, men för de här mer hårda besluten så finns det ett nödvändighetsrekvisit där som säger att för att man ska få lov att göra detta så måste det vara nödvändigt för att stoppa smittan. Och det har aldrig varit så att det har varit en intention att helt stoppa smittspridningen, att ha nollvision har aldrig varit en del av det här paketet, utan det har handlat om att ha så låg nivå som är rimligt, som man kan tänka sig med de åtgärderna som är rimliga att företa. Och det betyder att den här balansgången hela tiden har varit svår. Och vi har svårt även nu efter den här utvärderingen att försöka liksom sätta fingret på var och en av de här och säga att ja, det var bra och det var bra i det skedet och så här mycket och så här många personer skulle få gå på en offentlig tillställning. Det är ganska omöjligt. Samma sak kan man säga om det som var nationella åtgärder. Vi hade undantagsförhållanden under några månader. Det var ju ett paket som i stor utsträckning motsvarade de här åtgärderna och lite annat. Sen kom inreseförbudet. Och det är också väldigt svårt att utvärdera det. Vi har dragit slutsatsen att de flesta som har fört in virus till Åland har ju varit ålänningar som har vänt hem. Så man kan tillåta sig ifrågasätta om det här inreseförbudet för andra än ålänningar, hur stor betydelse har det haft. Men det är i linje med det här att man ska minska kontakten mellan människor. Det är ju en del av det paketet. Men man kan tillåta sig att fråga, är det rimligt att göra det just när det gäller nationsgränser eller andra sätt som man kan använda för att minska kontakten mellan människor och få en smitta från en smitta här till ett område som är mindre drabbat. Här kan inte vi bidra med något särskilt mycket data, utan vi kan bara sätta det i den här kategorin över saker som är svårutvärderade. Nästa punkt handlar om temporära bestämmelser i smittskyddslagen. Det är dels restaurangerna och sen det här som handlar om kundutrymmen. Logiska åtgärder som eventuellt då, eller som förmodligen har haft någon effekt, men här kan man också ställa sig frågan, var det nödvändigt att stifta lagar eller hade det räckt med rekommendationer? Det vet vi inte helt enkelt. Sista punkten är den här mobilappen. Den var helt logisk också och kanske bidrog lite grann, men som vi ska prata lite mer om smittspårningen, utan appen fungerar det alldeles utmärkt på Åland. Så vi vet inte riktigt hur mycket appen har bidragit till det arbetet. Kanske Tora vill spekulera lite grann om det. Sen har vi en annan kategori som är åtgärder som vi bedömer som ineffektiva. De första två punkterna, det handlar om, faktiskt alltihopa detta om temporära bestämmelser i smittskyddslagen. Och de första två är sånt som jag försökt att titta på lite noggrannare. Framförallt det här med screening vid resa över nationsgräns. Vi återkommer och ska visa lite data på det. Och har då identifierat att det kunde vi inte se någon effekt av på Åland. Och sen har vi då covid-intyg inrikes. Första punkten här är det som vi har kunnat avläsa är nämligen att vi såg ingen trendbrott när det gäller vaccinationerna. För när det här kom så var redan vaccinationstäckningen så oerhört hög, så det blev ingen ytterligare ökning. Så åtminstone hade det inte den effekten. Sen har vi några som vi inte har direkt utvärderat, men som är teoretiskt ineffektiva. Och det har att göra med att de här lagförslagen kom i en tidpunkt när det redan var väldigt mycket så kallade genombrottsinfektioner. Alltså att vaccinerade personer blev smittade, blev smittbärare och smittade andra. Och de här två åtgärderna, dels vaccinkrav för social- och hälsovårdspersonal och dels det här med covid-intyg för att få gå på, ja, framförallt på restauranger var det på Åland, det var en kort tid. Att då visste vi redan att det var inget bra sätt att stoppa smittspridningen. Men det visste man inte när man började stifta och förbereda lagarna. Då tänkte man att det blir flockimmunitet och man är väldigt väl skyddad mot att bli en smittsam bärare av viruset. Men det visade sig sedan att det inte var så. Därför kan vi säga att rent teoretiskt så har det här ingen eller väldigt marginell effekt. Då kommer vi till en slide om förbättringspotential. Och det är svårt att sammanfatta allting på en bild. Vi får läsa rapporten om ni vill ha mer detaljer. Den första handlar just om lagändringar. Och jag har problematiserat det lite grann om det alldeles nyss. Och sen är det också sånt som handlar om själva lagstiftningsprocesserna som har varit långa och bökiga och svårhanterliga. Och bidragit till mycket av den här stora arbetsbördan inom landskapsregeringen. Vi problematiserar här också så att vissa kanske var onödiga som sagt. Kanske till och med att vissa av dem var skadliga. Nummer två är, och här blir det här är en komplicerad fråga. Men vi törs ändå sätta in den rapporten. Har det varit så att vi har satt för mycket fokus på flockimmunitet i början? Och pratar om att se till att vaccinera dig, för det, även om du känner att du inte tillhör riskgrupp själv så kan du hjälpa till att skydda andra. Alltså se vaccinationen som en solidaritetshandling.
Det var och det är en solidaritetshandling, därför att det är så att är man vaccinerad så har man mindre risk att bli en smittsam bärare och smitta andra. Men det är inte svart eller vitt, och det visade sig efterhand med nya virusvarianter och när en viss tid hade förflutit från vaccinationen att man inte hade så där gott skydd som vi hade hoppats på när det gäller att vara en förmedlare av smittan och så smitta vidare. Däremot så vet vi då att vaccinen har mycket god effekt för att hindra risken för allvarlig sjukdom och död. Så eftertanken är väl här att vi skulle kanske ha lagt mer fokus på att säga vaccinera dig för din egen skull. Så kanske vi skulle ha undvikit en del av den här vaccinpolariseringen som har uppstått. Det här är en sån diskussionspunkt tror jag som vi kan kanske komma tillbaka till. Vi kunde kanske haft lite mer fokus på utsatta grupper. Det finns lite analyser i rapporten, men vi har inte så mycket data. Och vi vet från andra håll, från resten av Finland, från hela Norden och hela världen, att de socialt utsatta har högre risk att bli infekterade, drabbas av svår sjukdom, inte har tillgång till vaccin och sämre hälsoutfall. Vi har inte kunnat avläsa det på Åland, men det skulle vara konstigt om det inte var så. Nummer fyra är, vi har sagt att koordinering och samordning och dialog och information har varit en framgångsfaktor. Men vi har också identifierat bara några sådana här detaljer som kanske kunde förbättras. Och det är alldeles specifikt det här som handlar om att få ordning bra hemsidor och informationsmaterial. Därför att vi som tjänstemän och sjukvårdspersonal har fått sitta med det där jobbet utan att vara proffs på det. Och det har gått väldigt mycket tid att försöka synka hemsidor och sånt. Det hade hjälpt om det har funnits en person som hade det övergripande ansvaret att sammanhålla det. Sista punkten, och där är, vi lyfter upp det som en allmän fråga mer än att ge ett tydligt svar. Och det är allt det där som handlar om behörighetsfrågor mellan Åland och Finland. Det handlar om dialog med övriga nordiska länder, harmonisering av åtgärder, att ha liknande pandemibekämpningsstrategier för att minska det här, ska jag säga, tävlingen mellan länder och gränstvister och så vidare. Men det här är sånt som vi tycker då behöver ytterligare analyser, och vi kan inte riktigt komma till punkt just utan vi lyfter det mer som en sak. Vi avslutar rapporten med tre rekommendationer. Den första är att, och det får vi nog ta på oss själva, att göra någon typ av åtminstone ett PM eller ett mindre dokument där vi sammanfattar någon typ av, ska vi säga, pandemiberedskapsprinciper, en liten checklista utifrån det vi har lärt oss. Och bygga på sådant som redan finns när det gäller olika beredskapsplaner. Så att det inte glöms bort. Nummer två, vi har redan varit inne på det, ytterligare utvärderingar för att titta på samhällseffekter. Och nummer tre, det här som var sista punkten som jag just pratade om här. Att göra lite djupare analys av nordiskt samarbete och möjligheter till bättre harmonisering framåt. Right. Nu så, det var själva sammanfattning och rekommendationer. Så nu kan vi ta oss an detaljer. Och innan vi kommer till Åland så tänkte jag bara säga några ord om den finländska kontexten. För det är väldigt viktigt, vi har ju inte hanterat pandemin isolerat på Åland, utan vi har ju varit en del av en nationell strategi och vi har använt den finska smittskyddslagen och vi har fått styrdokument från Social- och hälsovårdsministeriet och så vidare. Ministern har pratat om vad som hände i början. Det var på brant uppgång, snabbt ökande smittal i Finland, början av mars. Ökade sjukhusinläggningar och IVA-inläggningar och stora larm från hela Europa och världen om att nu är det något riktigt illa på gång. Då kom hammaren, nämligen undantagsförhållanden och det här åtgärdspaketet. Den 25/3, alltså bara strax efter undantagstillståndet trädde i kraft, så kom THL med första, de kallar det inte prognos utan ett scenario för sjukhusinläggningar. Och det scenariot var att det skulle bli upp mot 1000 personer samtidigt inlagda och någonstans upp mot 300 personer som skulle ligga på IVA vid ett och samma tillfälle. Det här var med den, om ni kommer ihåg, den så kallade tillplattade kurvan. Right? Så det här var med åtgärderna så skulle det bli så här. Annars skulle det bli mycket värre. I början, det här är prognosen eller scenariot. Det här är kurvan för som det faktiskt blev med sjukhusinläggningarna och med IVA-inläggningarna. I början pekade uppåt, men väldigt snabbt så stannade utvecklingen av och det gick neråt. Så kurvan blev väldigt mycket mer tillplattad än man hade befarat, om vi säger så. Samma sak hände, det gjordes också ett scenario för Åland där man sa att ja, det kanske upp till 5 personer som behöver sjukhusvårdar. Och 1-2 personer under en period på 1,5-2 månader så kommer det vara den belastningen.
Men om ni kommer ihåg så var det bara en person vid varje tillfälle som sjukhusvårdades och ingen hamnade på IVA under den här första perioden och fram till juli 2020. Så mycket effektfull åtgärd, ett åtgärdspaket i början i Finland. Och då kom den här första, så att säga, det kallades exit-strategi, det kallades för hybridstrategi. Det kom en rapport som hette Mäcke-rapporten där man hade en strategi för att nu ska vi minska åtgärderna. Vi ska vara lite mer restriktiva. Och Social- och hälsovårdsministeriet kom med en nationell handlingsplan just efter sommaren 2020. Vad man då hade konstaterat var som sagt att det hade gått mycket bättre än man hade befarat. Men samtidigt så börjar man genast då avläsa de här negativa samhällskonsekvenserna. Och ett tydligt budskap i den här rapporten var att vi kan inte hålla på med så här strikta åtgärder för länge. Och man pratade om en risk att det kunde pågå i flera år. Och man bedömde att vi kommer inte ha något vaccin tillgängligt på länge. Det kan ta flera år. Så om vi ska hoppas på en naturlig immunitet i befolkningen så kommer den inte att inträffa om vi har så här låga smittal. Utan vi kan skjuta detta problemet framför oss och så får vi hela tiden ta de här samhällskonsekvenserna. Så då sa man att vi måste fasa ut restriktionerna. Vi måste räkna med en ökad smittspridning och därmed ökad sjukhusinläggningar och ökad IVA-inläggning. En del av detta var också att regionalisera besluten och det upptäckte vi på Åland också att vi hade mycket större utrymme att fatta beslut själva efter sommaren 2020. Nå, hur gick det sen då? Jo, det här är det här scenariot som jag visade förut, THLs ursprungliga, nu är det bara IVA-inläggningarna. Det här var Hettemäcke-rapporten. Då i början av maj, det här är alltså kurvan för de faktiska IVA-inläggningarna som dalade snabbt. Här sa man att okej, nu börjar vi släppa på åtgärderna och då kan vi räkna med en ökad smittspridning och ökad IVA-inläggning. Men det som istället hände var att IVA-inläggningen fortsatte att minska och gick nästan ner till noll sommaren 2020 och sen i början på hösten. Så då kom nästa fas av att säga okej, men nu kanske fortfarande är för strikta åtgärder. För det var ju inte så att åtgärderna försvann, det var bara att det var mindre strikt under den här perioden. Och då började man prata om att det kanske är dags då att ta nästa steg och lätta på åtgärderna. Men det som sen hände var att vaccin kom i slutet av 2020. Jag tror det var november, de första rapporterna om kliniska prövningar som var mycket framgångsrika. Och man började planera för att nu kommer de nog att godkännas. Och det gjorde de och i december så började de första vaccinerna vara tillgängliga i Finland. Och då ändrades lite grann synsättet här på hur man ska tänka långsiktigt. Därför att med vaccineringar så tänkte man sig att okej, om vi ser till att få hög vaccinationstäckningsgrad snabbt så kan vi då efter det släppa på alla restriktioner. Men vi kan hålla fast vid den här väldigt låga nivån som vi uppnått. Vi behöver inte ha den här ökningen av smittspridningen om vi fortsätter med en ganska strikt linje tills vi har fått vaccin utrullade. Så då blir det lite grann åter till riskminimering och det blir inte lika mycket diskussion under en period åtminstone att ha lättare restriktioner. Och också en högre acceptans för det, för folk såg ljuset i tunnelns slut när, i och med att vaccinationstäckningen skulle öka. Och då var tanken att när man uppnått 80% någon gång på hösten 2021 så skulle man släppa på alla åtgärderna, om ni kommer ihåg. Sen blev det inte riktigt så, därför att just då så började det komma genombrottsinfektioner, då var det delta-varianten, det blev mer smittspridning, sjukhusinläggningarna ökade igen, IVA-inläggningarna ökade. Och man sköt upp de här mer drastiska avvecklingarna och restriktionerna. Och sen blev det ännu mer tydligt under omikronperioden. Och sen tog det ett tag fram till mars-april innan man insåg då att med omikron så var hälsokonsekvenserna mycket lindrigare och vaccinationstäckningen var i detta skedet utmärkt. Och då kunde man slutligen lätta på åtgärderna. Det var en liten historisk resumé av saker som ni kanske kommer ihåg och kanske har glömt bort. Men det här var ju kontexten för allt det som vi gör på med på Åland. Vi fick ju förhålla oss till det här, till den nationella strategin, så jag tänkte det var viktigt att säga några ord om det. Det här blev sedan utvecklingen av dödlighet i Finland och det kan vara bra, bara jag tror ni alla är medvetna om det. Den blå linjen i Finland, dödstal per miljon invånare från början fram till mars. Den gröna linjen i Europa och den röda i Sverige. Och Finland har då hela perioden legat fram till omikron, ska jag säga, eller hösten 2021, mycket, mycket lägre än de flesta länder i Europa. Jag tror bara det är två länder i Europa som har lägre totaldödlighet Än vad Finland har. Så sammanfattningsvis så har det ju i hela Finland gått otroligt bra när det gäller pandemihanteringen, när det gäller då de här direkta hälsokonsekvenserna.
Du måste inte längre dit. Utan att skydda på skärmen också. Nåväl. Ja, jag tror, ja, alldeles kort, vi ska inte glömma bort att covid-19-pandemin har ju varit en global katastrof. Det har gått bra här, det har gått bra i Finland. Covid-19 är den infektionssjukdom som har dödat flest människor i världen och i Europa i 2 år i sträck, 2020 och 2021. Så det har toppat de här som brukar vara de stora dödliga infektionssjukdomarna, tuberkulos, HIV, AIDS och malaria. Så man ska inte förringa pandemin. Så jag kommer ihåg det, att det har varit ett otroligt stort, hårt slag mot hälsan i världen under den här perioden. Nu kommer vi till Åland. Ja, vi har gjort mycket. Vi har fattat många beslut, många rekommendationer, många åtgärder. Jag ska inte försöka summera den här tabellen. Den finns i rapporten. Den sammanfattar, snarare än att ha en lång text, och försöker sammanfatta månad för månad under de här 2 åren. Vilka rekommendationer har varit i kraft? Vilka tvingande begränsningar eller förbud har varit i kraft som med stöd i smittskyddslagen, plus då vilka temporära ändringar i smittskyddslagen har gjorts under den här perioden. Färgskalan är här. Ljusblått betyder mer eller mindre bestämt i Helsingfors, eller genom styrbrev har man så att säga tvingat Åland att fatta beslut om saker. Det var framförallt under den här undantagsförhållande perioden. Mörkblått betyder temporära förändringar i smittskyddslagen och datum när det börjar gälla. Och samtliga gäller fram till sista juni, och vissa kommer eventuellt att förlängas efter det, vi får se. Rött och gult betyder beslut fattade på Åland. Okay? I väldigt stora drag, och nu kan inte se den fina texten här, men kan säga stora drag. 2020 från sommaren till slutet av hösten så var det väldigt mycket grönt. Då hade vi inte så mycket åtgärder, för då var epidemisituationen väldigt lugn. Den här perioden, början av 2021, då hade vi ett stort utbrott med den här alfa-varianten. Då var det väldigt mycket åtgärder, och en del av dem släpade ända fram till sommaren. Från sommar 2021 till slutet av året så hade vi också väldigt lite åtgärder på plats, åtminstone som vi fattade beslut om på Åland. Och sen hade vi en kort period under omikron här, när vi tog tillbaka alla åtgärderna, men sen ganska snabbt fasade ut dem eftersom vi såg att de hälsokonsekvenserna av omikron med hög vaccinationstäckning inte var så allvarliga. Vi har inte gjort något försök att jämföra detta med resten av Finland, Norden, världen. Men jag tror att om man gör det så kommer man att finna att det har varit färre restriktioner och rekommendationer på Åland än i de flesta andra ställen. Jag tror till och med jämfört med Sverige. Men det är en gissning. Så det här var sånt som hände på samhällsnivå som alla har bidragit till genomförandet av. Och sen har vi listan, det här är samma som jag visade, som framgångsfaktorer och sånt som OHS har gjort. Och jag vet inte om vi har tid för OHS att prata om detaljerna, men bara för en påminnelse, väldigt mycket har gjorts då inom OHS för att få till stånd de här åtgärderna. Och sen då vaccinationstäckningen. Jag tror inte vi har visat den här sammanställningen tidigare. Det visar kumulativt andel av befolkningen som har blivit vaccinerad, befolkningen över 12 år. Här är första dosen, här är andra dosen, här är tredje dosen. Och trenderna här följer tillgången på vaccin, åtminstone fram till slutet av 2021. Då gjordes alla vaccindoser slut på så fort det bara gick, och efterfrågan var hela tiden större än tillgången. Och vi nådde då 80% i september 2021. Det här är pilar som visar, och det är det enda jag tänkte säga om det här med vaccinpass. Lagen kom här, och sen gällde det under ett par veckor i december att man kunde använda vaccinpass för att få gå på restaurang på Åland. Och vi kunde inte avläsa, som sagt, något trendbrott. Det gällde 2 doser, så den här kurvan är irrelevant, för det är den tredje dosen, och den behövde man inte för att få ett vaccinpass. Sen har vi också tittat på åldersgrupp för åldersgrupp, för mycket data för att gå igenom här. Denna finns i rapporten. Kanske det enda att peka på här är denna gruppen som är 70-plussare. Första dosen, andra doser redan i juni 2021, över 90% täckningsgrad. Igen, en del av framgångsfaktorn att de blev så bra skyddade med vaccin så tidigt. Nu kommer jag till incidens av bekräftade fall. Det är sånt här vi har plågat med på många presskonferenser och uppdaterat. Så nu ger vi bara den här total incidenskurvan för hela 2-årsperioden som ser ut så här. Här har vi de här, det som vi då när de inträffade tyckte var stora utbrott. Det här var Skärgårdskommun mellan dagarna 2020-2021.
Här har vi det stora så kallade alfa-utbrottet, mycket skolor och sen med förgreningar via familjer, arbetsplatser och så vidare. Då här var det här med väldigt, väldigt mycket åtgärder, för det här kändes verkligen, nu är det riktigt kritiskt läge. Och sen har vi ett litet utbrott sommaren 2021, då var det fester och sommarkonserter och så vidare. Sen kom omikron. Och då sätter det allt annat i perspektiv. Det här är ju bara små krusningar på epidemikurvan om man jämför med omikron. Men som sagt, då blev hälsokonsekvenserna för de som insjuknade mycket värre. Dels på grund av att vaccinationerna inte hade kommit igång för alla. Och dels för att de virusvarianterna var orsakade svårare sjukdom än omikron gjorde. Den sträckade kurvan i Finland. Och då kan man dra slutsatsen att fram till omikron så var det lägre, förutom några tillfällen med lite toppar incidens på Åland än i övriga Finland. Och sammantaget så, fram till hit så var det ungefär 2% av Ålands befolkning som hade blivit smittad och då ungefär 4% i Finland. Men sen ser ni att det ligger mycket högre för Åland under omikron. Men här vet vi inte riktigt hur vi ska tolka data för att det var så många som inte testade sig genom vården utan gjorde hemtest. Och vi tror att testtillgången var mycket bättre på Åland, så mörkertalet är nog betydligt större för Finland än för Åland, men vi vet helt enkelt inte. Det enda vi kan säga säkert, och jag kommer nog till det alldeles strax, är att det var en stor andel av befolkningen som smittades. Den här kartan visar regioner i Europa. Ju ljusare gul det är, desto lägre sammanlagd incidens, antal fall per, i det här fallet 10 000 invånare, kumulativt under hela perioden 2020 och 2021. Och Åland finns här inflikat och det har den allra ljusaste nyansen tillsammans med stora delar av Finland, delar av Norge. Och sen är det få områden i övriga Europa som har så låg förekomst. Så det är bara för att visa att det här låg förekomst på, när det gäller incidens då, på Åland jämfört med andra regioner. Sen är det här med teststrategin som varierar och gör att de här typen av jämförelser alltid är lite krångliga att göra. Här kommer det. Nu är det för hela tvåårsperioden, åldersgrupp för åldersgrupp, hur stor andel av befolkningen har bekräftat smittats. Ja, vi vet att det finns ett smörkertal så att alla staplarna är i verkligheten lite högre. Men vi kan säga att åtminstone en fjärdedel av Ålands befolkning. Och vi ser åldersfördelningen, och det gäller alla perioder under hela pandemin. Mellan 10 upp till 50 år, det är de som har blivit smittade mest. Och där är det någonstans en tredjedel, kanske upp till över 40%. Med mörkertalet så skulle jag gissa att vi är över hälften av de här åldersgrupperna, åtminstone nu, som har blivit smittade av viruset. Hela tiden lägre förekomst av de allra äldsta grupperna. Sista, jag tror det är sista av mina bilder. Vi har tittat på sambandet med att vara ovaccinerad eller vaccinerad en eller två eller tre gånger. Och risken att insjukna, rätt sagt smittad, och att då vara en bärare av viruset. Och vi har funnit det som är i linje med internationell data. Jag ska inte försöka gå igenom hela den här bilden. Vi kan fokusera på totalen, alltså alla åldersgrupper tillsammans. Och det här är omikronperioden. Det här är incidensen för ovaccinerade. En gång, två gånger och tre gånger. Är man vaccinerad en gång så har man inte minskad risk. Är man vaccinerad två gånger har man något minskad risk. Och är man tre gånger vaccinerad då har man drygt en halvering av risken. Men det betyder att två doser räcker lite grann, men det räcker inte hela vägen för att skydda mot att bli smittad och smittsam. Däremot så räcker det bra för att skydda mot, eller det räcker för de flesta för att skydda mot allvarlig sjukdom och död. Och med det så lämnar jag över till Marika som ska prata mer om sjuklighet och dödlighet. Varsågod. Det tar ett par sekunder. Nu? Ja, hej, Marika Nobbe heter jag. Jag är infektionsläkare och ansvarig då för smittskyddet inom sjukhuset i första hand. Men förstås har vi haft ett nära samarbete under hela pandemin, så har vi jobbat tätt tillsammans med smittskydd, öppenvård och sjukhuset. Då. Här tänker jag börja med att visa vad det gäller symptom för de som insjuknade. Vi kartlade det här i början ganska noga, hur många som blev sjuka och hur det gick för dem. Sen när omikron så blev det omöjligt. Så det här är egentligen nu till och med sista oktober 2021, där man tittar då på
hur många dagar hade man symptom. Då får man komma ihåg att det här hela tiden ändrar sig eftersom vi har fått olika varianter, så också sjukdomsbilden ser lite olika ut som ni vet. Här då så ser man att de många, upp till över 40% drygt där, så hade ju då symptom åtminstone 5 dagar. Och sen så gick det ner här 10 dygn, dryga 30. Tittar man på 21 dygn så är det en ganska låg siffra, under 5% som hade symptom då. Och det här har vi ju utifrån vad vi har lärt oss under den här resans gång, har vi också kunnat ändra våra riktlinjer och isoleringskrav och karantänskrav och så vidare. För det här viruset var ju nytt, vi kände ju inte riktigt till hur det skulle bli och vad som skulle hända. Tittar man på sjukskrivningen då, till den här perioden, som krävde förlängd sjukskrivning, så var det 8%. 4% som behövde mer än 6 veckor och 1% som behövde längre än 3 månader. Och post-covid har ni säkert hört talas om. Det betyder att man har symptom som är åtminstone mer än 3 månader, kanske längre än så. Och här på Åland är det svårt att säga hur många post-covid-patienter har vi egentligen. Det är ett mörkertal helt säkert. Vi har en post-covid-mottagning på sjukhuset där vi multidisciplinärt försöker hjälpa de här patienterna. Mycket går ut på att titta att de inte har andra diagnoser och sen då försöka hjälpa dem så de kan hantera sin livssituation och sitt dåliga mående. Sen har de också förstås följts i öppenvården och på företagshälsovården. Men kanske 20, om vi får uppskatta, ungefär 20 patienter åtminstone har vi haft. Tittar man då på sjukhusinläggningarna, Knut har pratat mycket om våra fall. Och här då 8000 drygt så registrerades till och med nu då 20 mars 2022. Av dem då är 67 sjukhusvårdade, eller 0,83%. Jämfört då innan med omikron så var det 5% som sjukhusvård av alla fall. Men då ska man komma ihåg att fram till omikron så hade vi ganska få fall. Av alla våra fall så utgörs 93% av de som kom nu i slutet av december och framåt, alltså omikron. Så det är en bomb som kommer här med antal fall och sjukhusinläggningar jämförelsevis tidigare. Tittar man på de IVA-vårdare så har vi under hela perioden haft 11 vårdade på IVA, eller 0,14%, medan vi hade 1% av alla våra fall då fram till omikron. Och av de här 67 då som behövde sjukhusvård så var majoriteten män, och att vara man i sig är en riskfaktor för att få en allvarligare covid. Varför exakt vet man inte, men så är det. Och vi hade då 58% som var män och 42% var kvinnor. Och här hade vi en ålder då som var mellan riktigt små, nyfödda, 0 år, till 94 år. Och medianåldern då var 64 år på alla de här 67 som behövde sjukhusvård. Och tittar man på andelen, 1% för män och 0,7% för kvinnor. Och IVA då, våra 11 patienter som vårdades där, där har vi valt att vara ganska knapphändiga för av sekretessskäl och integritetsskäl för att kunna skydda patienterna. Men jag kan säga att det var riktigt unga, det fanns någon sån, och så fanns det de som var äldre då. Mer än så vill jag inte gå in på. Och här var det också en majoritet av män då, 73% var män och 27% kvinnor. Och 7 av de här patienterna så hade också kända riskfaktorer för att kunna utveckla en allvarlig covid. Det kan betyda att man har en svår grundsjukdom eller att man har immunsystemet påverkat. Man kanske har mediciner som gör att man får ett dåligt immunsystem. Och det kommer också påverka utfallet också, hur coviden blir. Och av alla de som vårdades då på sjukhuset de här åren, eller de här perioderna då, så ser man att här då i Wuhan-perioden, den första perioden, så var det egentligen bara 4 fall vi hade då. Men här så är det inga fall överhuvudtaget i samhället nu. I den äldre årsgruppen 80-100 så hade vi 0 fall överhuvudtaget ute i samhället. Och förstås inga inlagda heller. Och samma sak gäller för de väldigt unga. Vi hade inte fått någon fall alls ännu. Och vi hade ju bara 4 fall som var inneliggande, och då är det majoriteten 70-79 år, och här har vi ju heller inga vacciner. Sen kommer vi till alfa-perioden eller alfa-varianten i januari till juni. Nu har vi börjat få vaccin, men inte alla förstås har hunnit få så många doser, utan det, nu det startar här under åren. Och nu är vi 17 fall inneliggande, och då blir det lite mer fördelat i alla åldersgrupper, medan en topp på de äldre. Tittar man då delta, som innebar svårare sjukdomsbild, nu när patienterna kom, de var 7 nu som vårdades inneliggande, så ser man att det är väldigt mycket andningsproblem, och det har det varit egentligen ända sedan starten här. Det vet ni sedan rapporterna från Kina och framförallt Italien, hur folk låg i respiratorer, det var väldigt svåra andningsproblem.
så är det en svår infektion som ofta sätter sig i lungorna och som har krävt IVA-vård. Och här under deltaperioden så är det också de äldre här, 80-100-åringarna som är i majoritet, 25%. Men vi har lite i alla åldersgrupper nästan, förutom några undantag där. Men omikron-patienterna, de var 39 då, och nu igen får man ju minnas att det var ju 93% av alla våra fall som kom faktiskt totalt under omikron-provet. Så det här, vi är ändå att vi har en tiondel lägre ungefär inneliggande jämfört med tidigare perioder, eftersom de är så himla många nu. Och här om man tittar på då de IVA-vårdare, andelen fall inlagda på IVA och tittar på deras vaccinationsstatus, då är det hela perioden vi talar om nu. Så är det ju förstås så att vissa har varit vaccinerade, men inte alla. Och initialt fanns det ju vaccin igen, men man ser ändå, det här är ju små siffror, man ska minnas, det är fortfarande bara 11 vi talar om. Så är det så att man ser en ökad risk ju äldre man är om man är ovaccinerad. Det här blott då är ovaccinerade. Ökad risk om man var ovaccinerad att hamna in på IVA och få svårare sjukdomsbild. Sen har vi förstås de här som faktiskt har fått trippelvaccination och ändå hamnar på IVA. Men då har de ju ofta en svår bakomliggande sjukdom. De kan inte svara lika bra. Det är känt, det vet man, att tyvärr får man inte lika bra skydd om man har till exempel en svår immunbrist. Och det är ett problem i sig, men så är det. Tittar man på helheten av alla våra sjukhusvårdade patienter så var knappt 50% vaccinerade och av våra IVA-fall 45% var vaccinerade och ändå hamnade på IVA. Men kanske då tack vare det överlevde. Tittar man då på hur vi har behandlat våra patienter så har vi följt de nationella riktlinjerna. Vi har lutat oss väldigt mycket mot Åbo och Helsingfors och förstås internationella riktlinjer. Det har ju pågått en intensiv forskning under de här perioderna för att hitta bra läkemedel. Det finns ju inga botemedel utan det är vacciner man kan ge då och sen kan man försöka lindra inflammationsförloppet då. På IVA och också på inlagda på avdelningen då på medicin så kan man ge syrgas förstås. Det är mycket det har varit. Proppförebyggande, för det har varit mycket associerat med proppar. Kortison har varit en vanlig behandling. Och sen i vissa fall också andra immunmodulerande medel som gör att den här svåra inflammationen som har uppkommit, den dämpas. Och då har vi haft nära kontakt med framförallt Åbo där vi har fått stöd hur vi ska behandla oss om. Det var vad jag tänkte säga, då blir det jul. Ni var skönt att få ställa sig upp en liten stund. Ni får gärna ta en liten ståpaus om det är någon som känner att ni vill sträcka på benen. Jag tyckte själv att det var ganska skönt att komma upp och stå. Men ni klarar det här bättre än jag uppenbarligen. John Nagamori heter jag. Jag är nu TF-chefläkare, men tidigare under pandemin fram till ungefär årsskiftet 2021-22 så arbetade jag dels som smittskyddsdoktor med Tora och sen också som ansvarig doktor för den här infektionsmottagningen som vi byggde upp då. Och också ansvarig för uppföljningen av covid-patienterna. Jag har fått det här lite tråkiga uppdraget att prata om de här allvarliga sakerna med de dödsfall vi har haft under covid-pandemin. Och det som är intressant, nu syns inte det på den här sliden, men vi kommer ihåg Knuts bild där lite grann om att vi hade lite, omvärlden hade lite dödsfallstoppar också tidigare. Åland fick sitt första bekräftade dödsfall i covid i januari 2022. Alltså när vi fick den här jättestora piken av omikron. Totalt under den här uppföljningsperioden som vi har haft, det vill säga till mars 2022, så hade vi 13 personer som dog av eller med covid-19. Det vill säga de har dött inom 30 dagar efter att de hade ett positivt covid-test. Och sett till omvärlden är det här väldigt få. Relaterar man det här till finska siffror så skulle den här siffran ligga lite drygt dubbelt så högt, och skulle vi jämföra med ett svenskt material så skulle den ligga ännu betydligt högre än så. Samtliga av våra dödsfall tillhörde högriskgrupp, de allra flesta på grund av hög ålder, och några enstaka hade allvarliga grundsjukdomar som till exempel kraftig urinbrist då, som ökade risken för allvarlig covid-19. Vaccinationsstatus är varierande.
De flesta av våra dödsfall var så pass gamla att de bodde på äldreboenden av olika slag och klarade sig då också bra på sina äldreboenden. Vi har lagt ner stora resurser från OHS sida och från samhällets sida på att stödja människor i livets slutskede. Det vill säga, de har inte bedömts vara bekänta av sjukhusvård utan av god grundvård på sina äldreboenden. Men 40% av de här fallen togs in på sjukhus och behandlades då på det sätt som Erika lite berättade om tidigare. Med ofta kortison, ibland immunmodulerande mediciner, ibland IVA-vård, ofta syrgas, vätska, andra typer av insatser. Jag går inte in i detalj mer på dödsfallen i och med att det är så pass få personer och ett känsligt ämne. Men svara gärna på frågor efter, är det Marika som, nej det är Tora som är på tur, efter Toras taltur. Tack. Tack så mycket Jun. Jag är Tora Boivalin och jag är då klinikchef för primärvården och har jobbat som ansvarig smittskyddsläkare under den här perioden under pandemin. Och tillsammans med mig har jag också haft flera andra som har fått ett delegerat smittskyddsansvar, för det har verkligen behövts många personer som har hjälpt till här. Och så jag tänker berätta lite om vad smittskyddsteamet med smittskyddsläkare, smittskyddssjukskötare, vad man har gjort och hur man har arbetat. Och jag går tillbaka till den här fina kurvan som Knut visade tidigare, för jag tycker den är så fantastiskt illustrerande. De här topparna som vi hade tidigare då vi tyckte att nu är det riktigt illa, nu har vi så många fall, det går inte att hantera, vi jobbar nästan dygnet runt. De är så här små fluglortar där på linjen och sen kom omikron. Precis, för de här, vi hade alltså tre toppar tidigare då, julen 20, vårvintern 21 och sen sommaren 21. Och i de här tidigare varianterna så var det, de var kända för att orsaka allvarlig sjukdom och död. Och det fanns inte vacciner, eller så fanns det vacciner bara för vissa grupper som under hösten 21. Och därför var smittspårningsinsatsen extremt viktiga under hela den här perioden. Och att testa, isolera och spåra var en helt nödvändig åtgärd för att stoppa spridningen i befolkningen. Och hindra att smittan spreds också till känsliga grupper. Och vi lyckades också ganska väl, tycker vi. Jag ska berätta lite om smittans ursprung. Lite obekväm, jag ska se om det går bättre med min starka höger här, den här mikrofonen. De här siffrorna här så handlar om smittspridningen fram till november 2021. Och man ser ju att de flesta har fått sin smitta på Åland och en del har fått utomlands. Och vad betyder det här då? Nu det alldeles det vanligaste är att någon har hämtat smittan från utlandet, antingen själv eller via en besökare, och därifrån har man smittat andra personer på Åland. Så liksom per definition så kommer ju all smitta någonstans utifrån alltid, eller hur? Och den smittan från utlandet så har ju kommit då från Sverige i första hand, men vi har också fått smitta från fasta Finland, vilket vi också har dokumenterat. Så det är ju de vanligaste källorna och det stämmer ju väl med ålänningarnas generella resemönster helt enkelt. Och under den här pandemin så de flesta personer som själv har rest utomlands så var ju mycket samhällsgranna och medvetna. Och ni kommer ihåg att efter resekarantän tidigare som också var frivillig, men människor var otroligt duktiga på det. Och satte sig i självkarantän och om man då utvecklade symptom så var det många som aldrig hade smittat någon överhuvudtaget, utan det var bara de själva som var sjuka. Det blev annorlunda senare, framförallt då vi fick varianter där man inte har så mycket symptom. För om man inte har någon aning om att man är smittsam så då kan man ju inte skydda andra lika väl heller. Men jag skulle säga att en framgångsfaktor här är ju just det här kollektiva ansvaret som alla ålänningar har haft. Det är ganska ovanligt, märkte vi i smittspårning, att människor ignorerar de riktlinjer som givits.
Vi ska komma ihåg att inom smittspårningsteamet så har vi faktiskt talat med varenda en som har varit sjuk fram till här i början av januari 2022. Så att vi känner ju till hur de har agerat. Precis. Och den här kurvan som säger, eller den här grafen. Tore, som, du håller på att försvinna ur bilden. Då ska jag hålla mig lite mer centralt. Tack. Den här grafen så handlar då alltså om var man har blivit smittad. Och det här täcker inte hela pandemiperioden utan det går fram till mars 2021. Det innehåller den här toppen som bland annat innehåller var mycket smitta på skola och i samhälle. Och det som man ser här helt klart är ju att smitta i familjen är det allra vanligaste. Det har varit, trots olika karantänsåtgärder, har det varit svårt att gardera sig. Det har varit lätt att smitta andra i familjen fast man har försökt vara försiktig. Det har varit lättare att skydda personer utanför familjen. Så. Samhällssmitta har varit generellt ovanligt. Med samhällssmitta menar vi alltså att en person då har inte någon aning om var den har blivit smittad. Vi har alltså nästan alltid kunnat följa smittkedjorna. Och det har funnits lite samhällssmitta just under de perioder när det har varit mycket smitta överlag. Men nästan alltid har alla smittade personer kunnat säga att jag har fått en smitta av den där personen och nu har jag sannolikt smittat den där personen. Och så det har varit hemskt konkret. Och det här betyder också att det har gått alltså att avsluta smittkedjor. Man har ju alltså ovetande så har man ju kunnat smittat andra människor. Så när man testar sig och positiv så blir man isolerad och andra personer sätts i karantän och de kanske har hunnit smitta någon annan. Men i och med den här smittspårningen har vi kunnat sätta stopp på det ofta efter 2 eller 3 steg, som mest 4. Och därför har de här topparna också kunnat släckas ut. Och som sagt, vi har då fram till januari 22 kartlagt precis alla kontakter som den smittade har haft och försatt dem i karantän. Och under tiden så, det är mycket som har ändrats under tiden, liksom hur länge ska man vara i karantän, hur länge ska man vara isolerad. Det är för att man har varianter, det har kommit nya varianter och sen har kunskapen om viruset också förändrats, så därför har det varit lite olika under olika perioder. Sen har ju också smittspårningen varit helt beroende på att det var en god testtillgång. Att människor har kunnat vid minsta symptom kunna testa sig. Och det hänger ju på 2 saker. Det hänger på att vi har labbkapacitet. Och det här har ju då att Åland tillsammans med Vimilex byggt upp den PCR-kapaciteten har varit fullkomligt avgörande. Och tidvis har laboratoriet också jobbat långa dagar. Men man gör ingenting med bara ett laboratorium, det finns också provtagare. Och där har också OHS varit snabba med att flytta personal till det. Under de värsta topparna hade det kanske inte gått att få en provtagningstid så här inom 1 till 2 dagar, men under nästan hela pandemin hade det varit möjligt. Precis. Och, men sedan kom omikronvarianten och då visade sig då att smittspårningsverktygen var då ineffektiva. Och det berodde ju på flera olika saker. Och det ena är så att det var så extremt många fall på en gång. Och att de första fallen som kom så var ju en massexponering. Så att spridningen var redan från första början helt enorm och exponentiell. Och det var fullkomligt omöjligt att nå alla kontakter. Och den här virusvarianten har också mycket kort inkubationstid. Så att innan man vet ordet av, innan man har symptom, har man redan hunnit smitta följande. Och den här gick ju inte att stoppa överhuvudtaget. Och så var det också mycket hög andel asymptomatiska som beror på virusvarianten i sig, men också beroende på att många är vaccinerade och får mindre symptom. Och det dolde också den här smittspridningen och ovetande smittar man många. Och sen också att testkapaciteten hann inte med de första dagarna. Och man kan tänka sig, jag tänker att en jämförelse kan vara de här tidigare topparna vi haft i smittspridningen. Så det har liksom varit som en snöflinga som sätts i rullning och blir en snöboll. Och sen har vi stoppat snöbollen som har smält. Det låter jättefint. Men det här omikron är ju en lavin, eller hur? Och inom vård och omsorg har det ju varit egentligen på samma sätt. Att just tack vare tror jag att vi har liksom kunnat stoppa smittkedjorna i tid, så har då inte heller personal gått sjuka på jobb.
De har dels varit medvetna om att de inte ska gå sjuka på jobb, och sen har man också snabbt kunnat försätta sig i karantän när det behövs. Så där har vi också haft lite tur helt enkelt. På många andra ställen, både i Finland och Sverige, så kom ju smittan in på äldreboende med fatala konsekvenser redan i början av pandemin, och så hade vi ju inte. Och det kunde ha gått illa hos oss också, för att i början så var inte personal så väl medvetna om detta med skyddsutrustning och liknande, även om vi snabbt ändå fick in insatser där. Så att dels är det också de samhälleliga åtgärderna förstås, att man har minskat kontakter generellt mellan människor, och kanske också gränsrestriktionerna, med att det var hög incidens runt om Åland. Vi kunde hålla vår låga incidens här, alltså var det låg risk att personal gick smittad på jobb. Så vi hade tur där också, plus att alla åtgärder gav effekt. Precis, och de smittspridningar vi hade i vård och omsorg så lyckades stävjas med karantän och isolering ganska snabbt. Men under omikronperioden så drabbades hemskt många äldreboenden, och det var vanligen just den här vägen att personal så gick på jobb och spred smitta. Personalen var alltså asymptomatisk och kände inte till att de var smittsamma. Så att den helt vanliga vägen kom det in, och sen visade det sig att den här varianten var svår att stoppa då med karantän och isolering. Också för att det var mycket aerosolsmitta. Och därför fick vi också småningom i januari börja lätta på de åtgärder vi hade. För till att börja med, när omikrontoppen kom, så tillämpade vi karantän och isolering stenhårt på äldreboendena. Och ofta fick vi förlänga karantän och smittkedjorna fortsatte. Det här visade sig ju vara otroligt tungt för både boendena och för de äldre, och helt inhumant. Och gav inte tillräcklig effekt, för spridningen fortsatte ändå. Så allt efter har vi fått lite lätta på de åtgärderna. Tack, jag tror det var det jag ville berätta om smittspårningen, och jag tar gärna frågor senare. Tack Tora. För er som sitter och ruvar på frågor och kommentarer nu, ge er till tåls lite till. Vi har två lite kortare avsnitt. Och jag tror att vi kommer nog att ha 40 minuter åtminstone för frågor och diskussion. Jag ska säga några ord om ett stort och komplicerat ämne, nämligen vad befolkningen har sagt och tyckt och känt. Vi har gjort en i samband med en antikroppsstudie, den har vi faktiskt inte visat här, jag ska säga två ord om det. Antikroppstest av ett slumpmässigt urval av Ålands befolkning, som bara var relevant under det första pandemiåret. För sen kom vaccinationerna som en räddning, men också en störande faktor för det, så att vi kunde inte tolka vad de antikroppssvaren riktigt stod för. Men under hela 2020, de som testades i slutet av året och i början av 2021, så var alla negativa. De hade inga antikroppar. Lite som ett kvitto på att det inte hade varit dålig smittspridning i samhället. Så att vi kunde dra slutsatsen att de siffror som vi hade via testningen, de motsvarade nog verkligheten ganska så bra. Men dit skulle jag komma, att i samband med den här antikroppsstudien så fick deltagarna också svara på en ganska lång enkät med många frågor som handlade om upplevelser, åtgärder, hur man själv hade betett sig, och så lite synpunkter när det gäller pandemihanteringen på Åland. Och det är ganska rikt material det där, det finns ett ganska långt kapitel i rapporten. Jag tänkte bara ge några axplock ifrån det här. Det första temat det handlar om var man fått information ifrån, och om man tycker sig lita på den där informationen. Och vi kunde konstatera att folk har varit stora media och presskonferens och landskapsregering och OHS-informationskonsumenter. Sen var det någon informationströtthet som rapporterades också, att efter det, när det gått ett halvår eller ett år eller ett och ett halvt, så var det kanske inte, var man inte lika hungrig på information som i början. Men stor informationskonsumtion i början. Och den här frågan handlar om tillit till informationskällorna. Och då ser ni att THL och landskapsledningen och OHS ligger på samma höga nivå när det gäller tilliten. Det här fick de svar på en fråga med en skala 1-7. Om jag kommer ihåg riktningen på det, så var 7 litar jättemycket, 1 litar inte alls. Och det här summerar de som har svarat 6 eller 7 litar jättemycket eller nästan jättemycket på. Vi ställde inte frågan separat till landskapsregeringen och OHS, eftersom vi ansåg att vi har haft gemensam information. Folk kan lita på oss gemensamt.
Så såg det ut. Finlands regering och ministerierna ungefär samma, lite lägre. Media, jag vet inte hur det här jämför sig med tillit till media generellt, men något lägre. Och det som kanske stack ut mest var det här att Folkhälsomyndigheten hade lika låg tillit som sociala medier. Det här var, ska vi säga, det här slutet av 2020, början av 2021. Och då såg det inte så bra ut i Sverige. Om man gör om det idag kanske vissa har ändrat lite uppfattning, jag vet inte. Och sen hade vi bland annat en fråga som handlade om, och det här är väldigt, det är en svår fråga att besvara. Vi ska komma ihåg att det här är nu 1,5 år sedan som frågan ställdes första gången, men det har, om man ansåg att rätt beslut hade fattats, och då är liksom hela paketet i OHS och landskapsregeringen, och kanske man räknar in även Finlands regeringsbeslut här. Men vad vi fann då, det här ser ni hela skalan, möjlighet att svara från ett, när man håller med helt, till inte håller med alls om att rätt beslut har fattats. Och sen är det två olika tidsperioder, första i december och februari. För vi gjorde den här upprepat en gång i slutet av våren 2021 också. Och de allra flesta är ju här uppe då, håller med helt eller nästan helt om det här. Och så lägger man ihop de två så är det, var det 57% i första omgången och 3/4 ungefär i andra omgången. Så alla höll inte med, men stora majoriteten var väl ganska okej med de beslut som hade fattats. Och sen fanns det då förstås de som inte alls höll med och tyckte att det var eländigt dåliga beslut. Tittar man lite närmare på några följdfrågor här så var det ungefär lika många, lite fler var det, som tyckte att det hade varit för slappt. Att vi kunde varit lite striktare än de som tyckte att det hade varit för strikt. Men båda de kategorierna var väldigt få som hade upp som åsikt. Jag tänkte inte visa, ni får läsa i rapporten själva alla andra frågor som ställdes. Jag försöker sammanfatta istället några teman här. Både från enkäten plus, det glömde jag säga, fokusgruppdiskussioner som Högskolan på Åland gjorde och som finns publicerade i flertal rapporter. Så där kan man läsa ännu mer än vad som finns i vår rapport. Några teman här som jag varit inne på. Man tyckte nog överlag att det var god informationstillgång, så där både arbetet med information verkade vara framgångsrikt. Och hög tillit och som sagt både till åländska myndigheter och till riket. Man rapporterade själv att man hade varit följsam till rekommendationer, och det som Tora var inne på som vi har kunnat notera också, att det finns indirekta tecken på. Man rapporterade något som man kan kalla positivt socialt tryck, det här att vi jobbar tillsammans, vi är en enhet här, alla kämpar tillsammans, som var ett citat från någon av de här fokusgruppdiskussionerna. Och också att det var hög vaccinationsvilja, jag har inte visat de siffrorna, men det var 90% i andra mätningen som sa att de skulle vaccineras, och då var vaccinationerna redan igång. Sen var det en del negativa teman, och inget av det här tror jag är någon överraskning. Ministern var redan inne på det, och man tog upp sådant som ibland ganska drastiska negativa sociala och ekonomiska konsekvenser, och också rapporterat lite försämrade hälsosamma levnadsvanor. Mycket om utmaningar med distansarbete och distansundervisning och att följa olika rekommendationer, hur det störde vardagen. En hel del tema kring stress och oro och också sociala dilemman, som att till exempel, ska jag hälsa på mina äldre släktingar och riskera att jag smittar dem med en dold smitta som jag inte känner av själv? Eller ska jag gå och hälsa på dem för jag vet att de isolerar och de behöver närhet och stöd? Och samma sak med resa. Ska jag resa och hälsa på mina släktingar i Sverige eller ska jag låta bli? Så det här, vad ska jag väga? Så lägger jag olika vågskålar, gavs uttryck för. Sen var det här med frustrationer över olikheter både mellan Åland och riket, Åland och Sverige, Åland och Norden. Att det var ibland förvirrande, särskilt för folk som reste över gränsen regelbundet, att hålla reda på vad som gäller. Och också en frustration, varför kan vi inte ha samma regelverk då? Varför ska det vara så olika? Ja, det här med nordisk samordning just det. Jag kan säga att vi refererar rapporten till en del andra undersökningar. Åsub har gjort, skolan har gjort sin egen, Rädda Barnen och Coronakommissionen som leddes av landskapsregeringen också plockat in liksom intryck från olika delar av samhället som ligger ganska mycket i linje med det här. Med det lämnar jag över sista ordet för dig, Mattias, och pratar om in- och utredningstestningen. Tack. Hörs det här? Nej. Får vänta ett par sekunder så kommer den igång. Nu är den grön. Varsågod. Den här gången? Ja, gången. Yes. Hej, Mattias Gunnar heter jag. Jag är vd för Medimar och laboratoriet vid Melix. Och jag ska ha 2-3 slides här om in- och utredningstestningen. Och som Knut sa så
har vi kommit fram till då ganska tidigt att en sån här obligatorisk screening av symptomfria personer sällan de inte har någon ny febernytta, och så var det nu också. Ska du också gå mot bordet? Jo, just det. Ja. Glädje ut ur bild. Så det här har inte haft någon identifierbar nytta, ska vi visa här just, och det här har vi också publicerat i ganska tidigt skede. Och vare sig fåna finnar eller Sverige. Och det har lett till svårigheter att resa, onödig isolering och också kostnader på smittspårningen, och också kostnader för testning och provtagning, som är en dyr sak att göra. Och här har vi nu statistiken. Vi börjar med utreseskreeningen, som då inreseskreeningen är på grund av gränsrestriktioner i olika länder. I det här fallet då primärt Sverige. Så från februari 21 till sista maj 21 så testar man 1241 personer. Två var positiva, men det var gamla infektioner. Så definitiva fall av smittsam covid-19 under perioden 0, vilket då också gör 0% av de 195 registrerade fall som fanns då. Och inrese-screeningen, hela 2006, nästan 2600 personer från 12.7 till 15.10. Det här sammanföll ju turistsäsongen 21, piken nästan med gränsrestriktioner. Här hittar man 6 positiva, varav då en var definitivt fall av covid-19. Och av 90 registrerade fall under den perioden så är det då avrundat här 1%. Så ganska lite. Sen ser vi här då, det här är delvis baserat på uppskattning. Och den blåa kurvan är alltså antal som skulle testas. Och det här är alltså 21 från start från vecka 28. Och det här är uppskattat på enkäter i hamnarna, ungefär 10-15% under högsäsongen var sådana som borde testa sig, så inte var vaccinerade. Sen ökar den takten, så därför minskar också andelen som skulle testas, därför sjunker den blåa kurvan. Sen har vi då antal testare i den röda kurvan, och hur stor procent av det är det som testas i den gröna. Och då i början så hade man ganska mycket info, även om det här hände ganska snabbt. Så hade man då nästan 70% av alla som skulle testa sig, men det sjönk ganska snabbt. Det vet man inte exakt varför, kanske intresse falnat. Sen en annan effekt var att man såg ganska tidigt här att det såg ut så här, som man informerade också om det, vilket rimligen hade någon form av effekt då, i att resenärerna inte kom in. Och det var också då frivilligt. Här på Åland gjorde vi så att man hade stickprover i hamnarna, man stod inte i hamnarna och testade, för vi har så många andra, utan det var frivilligt att testa sig. Eller det var inte stenhård kontroll, om vi säger så, utan man skulle uppsöka testningsstationen som då var på väg imorgon. Sen ser vi också då att antalet minskar generellt sett, och det var vecka 33 där ungefär som den stora turistsäsongen slut. Så där har vi den effekten. Och då tror jag det var dags för Knut igen. Nej, nu är det dags för oss allihopa, för nu är vi färdiga med presentationen. Så det tänkte jag föreslå att vi alla som har pratat plus Erika sätter sig eller står och är tillgängliga. Och sen är det helt öppet nu för frågor. Och det kan vara högt och lågt och stort och smått. Det kan vara faktafrågor eller det kan vara filosofiska frågor. Det kan vara egna kommentarer och betraktelser. Det finns inga gränser här för Kan ni ställa framför, för nu får Anders att ni ställer den här istället. Och måste vi stå upp? Nej. Ska vi stänga av den där då? Ska vi stänga av? Det är klart. Ja, jag tror inte att jag var mest som en påminnelse, men vi kan stänga av projektorn och sätta oss ner då. Helt enkelt. Vad tror ni? Då bestämmer jag det. Jag tycker något annat. Ska vi se om vi kan. Nu har Gunnar gått, så jag vet inte om man stänger av projektorn bara. Nej. Ja, annars vi har det som strålkastare på oss då. Där. Kan tänka att ni är strålkastarljud. Klart. Tänker du, då är det bättre att ni sätter stolarna här, för då
syns nu, annars blir ni helt olika. Okej, okej. Väldigt bra. Har vi fler mikrofoner förresten? Det var ju lite värst. För alla som är blyga så släcker vi lampan. Annette, är den där på väggen där? Jag hade inte en mikrofon till. Det var bara en. Ni kan prata i mycket. Okej, bra. Då utnämnde jag mig själv för till ordförande över diskussionsdelen. Och jag får prata lite i den här. Ja, det låter bra. Mogens får börja. Varsågod. Ja, Mogens Lindén heter jag och har varit en av de 5-6 smittskyddsläkare som har gjort det en vecka i taget. Och jag håller med om allting som har sagts positivt, men jag tänker också lyfta fram några kritiska synpunkter. Fantastisk smittspårning, ett privilegium att jobba med ett så fint gäng, en otroligt välfungerande testning, ett jättefint samarbete med Bimelix, en infektionsmottagning, exemplariskt gjort syresaturationsmätningar i hemmet, vaccinationsorganisering, lysande, fantastiskt, och presskonferenserna trovärdigt lugnt, alla har kört sig fint, Knut, Tora, Jön, Jeanette, stor trygghet för ålänningarna. Men mina kritiska synpunkter ska jag utveckla lite grann. Och det gäller den fixeringen vid de så kallade faserna som är relaterat till incidens. Låt oss leka med tanken att vi har en insjuknad på Sottunga som har, vi låter för enkelhetens skull säga att Sottunga har 100 invånare. Då får vi en incidens på 1000. Har vi 10 insjuknade på Sottunga får vi den fantastiskt höga incidensen på 10 000. Då är det fullkomligt avgörande var de finns. Finns de på glasfabriker på Sottunga och det är huvudsakligen ett sammanhållet gäng, så har det ingen betydelse för situationen i Mariehamn. Och vad jag vill illustrera med det här Sottunga-exemplet, att incidens, om vi talar om ett mångmiljon land, så har en signifikans. Men i ett litet samhälle som den åländska så har det ett väldigt, vi hade utgångsfas, spridningsfas, accelerationsfas, och det här lyftes alltid fram som en väldigt viktig, angelägen information på presskonferenserna och styrde också åtgärder. Och då är det 2 åtgärder som jag tycker, vi vet efterhand, i början visste vi inte särskilt mycket, men vi vet att speciellt omikron, men sannolikt alfa och delta, i hög grad en luftburen smitta. Så det här med masker fick styras och det blev lite från och till, och det intressanta var att när landskapsregeringen i ett skede sa att vi rekommenderar mask, dagen efter så var alla i alla butiker bar mask. Så följsamheten var väldigt, väldigt stor. Sen drog man det tillbaka, sen kom det tillbaka igen en lite med vissa förbehåll om du inte kan hålla avstånd. Och jag tror precis som Knut sa tidigare att ju enklare budskap desto bättre. Och en liten, vad ska vi säga, syrlig kommentar är att när Nika Salminen, Asko Järvinen, Sanna Marin framträdde på presskonferensen hade de alltid mask. Vi såg aldrig en mask på någon på landskapsregeringens presskonferenser. Det tycker jag var synd. Det är ett didaktiskt budskap som är enkelt och tydligt. Och huruvida masker har betydelse så finns det lite olika uppfattningar. Vi har en studie från Bangladesh, en från Jena i Tyskland, och jag tror att nog till och med Anders Tegnell insåg att masker har betydelse i alla fall mellan klockan 8 och klockan 10.30 i lokaltrafiken i Stockholm. Så masker har betydelse. Det andra jag är kritisk emot, det är klart att vi bedömer våra åtgärder i förhållande till sjukdomens allvarlighetsgrad. Skulle vi ha en sjukdom med en 10% mortalitet företrädesvis
hos barn och ungdomar, då agerar vi på ett helt annat sätt än om det i första hand är riskgrupper som är äldre. Och som Jön framförde, alla våra dödsfall har kommit efter 22, alltså efter årsskiftet. Innan dess hade vi inga dödsfall. Och det berodde på att landskapsregeringen och samarbetsgruppen gjorde enligt mitt sätt, jag gick igen innan man gjorde beslutet, ut och sa att vi är i utgångsfas trots att vi hade omikron som rasade omkring oss. Och det tycker jag var dumt. Vi skulle nog ha fått omikron ändå, det håller jag helt med om. Men kanske lite mer snarligt den finska kurvan än den vi fick på Åland. Som gjorde helt enkelt att Gantinka, Tinka och gängen, det blev ett, smittspårningen blev meningslös helt enkelt. Och sen den där kurvan skulle ju vara ännu högre. Vi minskade nämligen testningen också, så på Åland hade ju den högsta incidensen i Europa under en lång tid. Så jag tror att de här faserna, jag kan förstå att de är didaktiska, men de är nog ger en skenbar trygghet som är ganska irrelevant i ett så litet samhälle som det åländska. Men sammanfattningsvis så tycker jag att alla kan få stora applåder. Det har Åland skött sig lysande. Så den här kritiken är inte, vad ska jag säga, det är mera utifrån att vi säkert kommer få pandemier framöver också. Sen skulle jag kunna kommentera lite det här med inresetest och prevalens och så vidare. Men det ska jag inte gå in på. Men det är ju naturligtvis kopplat till hur man ser på sjukdomens allvarlighetsgrad. Punkt! Tack Mogas. Och jättebra tycker jag att du inte bara säger att allt var bra utan du problematiserar kring vissa saker som jag tror alla här håller med om att det är riktigt, riktigt svåra frågor och sånt som samarbetsgruppen har fått kämpa med och politikerna har fått kämpa med det när det gäller vilka beslut som ska fattas. Så om jag börjar så får ni andra fylla på. Jag håller med om att det här med epidemifaser är en grov förenkling. Det är ett ramverk som kan vara en, jag tror inte det bara är ett didaktiskt värde och en sån här chimär trygghet. Jag tror att det är en trygghet att ha någonting att förhålla sig till. Och det var ju så här att det här ingick i Social- och hälsovårdsministeriets så kallade hybridstrategi. Att man skulle, det här var en anvisning att regionerna skulle inte bara göra en bedömning, man ska rapportera det till THL, så på ett sätt var vi låsta i det, men jag tycker själv att vi hade stor nytta av att kunna förhålla oss till någonting. Och sen var det så att incidensen var den parametern som var central i början, sen slutet på 2020, ända hälften av 2021 så ändrade vi till att säga att när vi ska titta på belastningen av vården istället som mer relevant. Men innan dess så var det så få inom vården, det var så få som behövde sjukhusvård som ni har sett siffror på att då skulle vi inte ha några siffror alls. Så det blev incidensen. Men jag kan säga att det fanns ju också en punkt där i fasbedömningen som handlar om att inte bara fasbedömningen utan sen vilket var viktigare, ta ställning till vilka åtgärder som skulle gälla. Som var att man ska väga in andra faktorer också. Så det är du inne på Mogen, så att förstå smittspridningens karaktär, vilka grupper, är det isolerat till en skärgårdskommun, är det vitt spritt, är det risk att det kommer in inom äldrevården, vilka grupper är det som är drabbade? Det var ju en del av bedömningen också. Och den typen av diskussioner blev ju mest kritisk när vi väl kom till diskussionen om vad är det vi ska göra nu då? Fasbedömningen kanske var den minst betydelsefulla, men sen var ju det kopplat till en handlingsplan som hade vissa principer om vilka åtgärder som skulle gälla. Men jag håller med om att vilka parametrar man än väljer så blir det grovhugget och man måste hela tiden väga in väldigt mycket olika typer av information och göra vissa gissningar faktiskt i den bedömningen. När det gäller munskydden så, jag vet inte, vi kan gärna ha den diskussionen. Det har varit en del kontroverser inom gruppen. Vissa saker har samarbetsgruppen inte hållit med om regeringens beslut, men det har varit på marginalen. Och min upplevelse är att polemiken, om vi kallar det, kring munskydd eller inte i olika situationer har varit mycket, mycket mildare på Åland än
på många, många andra ställen. Där det har blivit en sån här politisk ställningstagande om man är för eller emot, som är mycket märkligt. Jag tycker ändå att vi har hållit en levande diskussion kring ett svårt ämne. Och jag håller helt och hållet med om att vetenskapen nu, och det tog kanske ett halvår innan man hade tillräckligt mycket för att säga, jo, vi vet att munskydd funkar och därför används det, har alltid använts inom sjukvården. Men att det skulle vara av värde också på befolkningsnivå i vissa situationer, det stod klart efter ett tag. Men det är inte den enda informationen. Vi måste också veta om det är verksamt i en specifik situation. Till exempel om det inte finns någon dold smittspridning i samhället, så är det kanske inte nödvändigt. Så om man säger att vi ska ha det proaktivt hela tiden, då kanske man tröttar ut folks villighet att använda munskydden. Och det var ju den typen av resonemang som förut. Okej, är det dags nu eller ska vi vänta ett tag och se om det blir lite värre först? När är det dags att göra det? Och jag vet inte vad som var rätt och fel i slutändan. Vi kunde ha gjort mer innan omikron slog till. Om det hade gjort någon skillnad så här, där vi sitter, där vi är just nu, det vet jag inte. Men ja, det slog hårt då. Vill ni andra lägga till något om det? Ja. Kom igen. Varsågod. Ja, Pernilla Söderlund heter jag, politiker. Först ska jag tacka för presentationen och förstås för allt ert jobb under den här tiden. Ni har varit helt amazing. Vi tror på något vis att ni kan se in i framtiden lite, så jag skulle vilja fråga vad ni tror om vaccinerna. Alltså, kommer de, hur ska jag uttrycka mig, att bli bättre? Eller är de, är det liksom, ser de likadana ut nu i innehållssubstanser som de gjorde när de kom? Eller har de utvecklats, och kommer de att utvecklas och bli bättre och mer liksom, vad ska jag säga, träffsäkra? Jag kan säkert googla mig till det här, men det känns så enkelt att fråga er. Tack, jag kan nog säga någonting om det lilla som jag vet om det. Nej, man väntar nog på så att säga nya variantvaccin, för att det här vaccinet som vi använder nu hela tiden så utvecklades ju i början. Och så man väntar på så kallade omikronvaccin och liknande. Och det är på gång nya vaccin, jag kan inte säga i vilken fas de är när det kommer, men det kanske redan i höst kan komma någon ny variant, nytt vaccin. Särskilt för barnen har man ju sett att det här inte fungerar särskilt bra. Barnvaccinen blev aktuella här vid omikron. Men det är mycket oklarhet. Vi har inte fått något klart besked om när och hur. Man planerar också att kanske vissa grupper ska få coronavacciner, precis som influensavaccin rekommenderas åt vissa grupper varje säsong, helt enkelt. Alla behöver inte ha det, men troligen vissa grupper. Och frågan är om det kan komma ett kombivaccin. Det är möjligt, troligen inte för den här säsongen. Men, och sen är det också det här att till exempel influensavaccinen ger ju ganska sent på hösten, för det är ganska kort skydd och vi vet när toppen av influensa brukar komma. Däremot så antar man i prognoser att det kommer kanske någon coronatopp i höst igen, och den är tidigare. Och då vill man kanske att känsliga grupper ska få ett tidigare vaccin för corona. Så det är på gång saker, men det är ganska lite att berätta om ännu, utan vi berättar väl vart efter när vi vet. Just nu vet vi, hölldes just öppna och uppför ros 4 för 70-79-åringar som är i riskgrupp, men inte för alla 70-79-åringar. Så det är väl en sån ganska lågoddsare att säga att alla 70-plussare får efter sommaren. Men så mycket mer vet vi inte just nu, helt enkelt, och väntar på besked. Men någonting kommer att hända. Lägga till något, Marika? Nej. Jag tycker det är värde att kanske jag typ påminner oss alla om att vaccin mot covid-19, mot SARS-CoV-2-viruset, utvecklades på absolut rekordtid. Det har aldrig hänt tidigare att det har gått så snabbt. Och jag tycker det finns anledning att vara optimistisk inför framtiden, inte bara när det gäller covid-19 utan kanske andra sjukdomar också, att nu finns det nya sätt att utveckla vaccin, och det finns ett maskineri, och det finns en inte en ny tradition om att dela data, men det exploderade ju under den här pandemin att man fort delade
grundinformation om viruset som gjorde att det gick så snabbt och bland annat att ta fram vaccin. Så vi vet, vi kan inte garantera någonting, men det finns anledning att vara optimistisk att man ska kunna uppdatera vaccinportföljen så att säga framåt. Får jag fråga, jag tänker, man pratar ju om att utveckla vaccin och Marika, du var ju lite grann inne på det här med behandling, det var också Jon och Tora. Hur mycket jobbar man med behandlingen? Jag menar mediciner för att behandla, för det har jag ändå förstått att det har skett ganska mycket under den här tiden med själva behandlingsmetoderna och medicinerna man använder i behandling. Det måste man ju också på något sätt jobba med. Vad händer där? Jo, du har rätt, det är en intensiv forskning som har pågått under hela pandemin och den fortsätter ju förstås nu. Vi har deltagit i möten hela pandemin egentligen. Det var så här uppdaterande möten, säg, ibland en gång i veckan faktiskt, mot svenska hållet och också mot finska. Där vi har fått höra det absolut senaste som finns internationellt. Och det som är nu då, att det finns på gång sådana här faktiskt perorala, alltså man tar det via munnen, sån medicinering som skulle kunna, inte förhindra infektion, men de kan liksom bryta av en pågående virusreplikation. Det betyder att virusen när det kommer in i kroppen så ska det föröka sig i vår kropp. Och då kan man gå in, det ska ske tidigt då när man har blivit infekterad och bryta den här infektionsspridningen kan man säga. Så att inte personen i fråga blir så sjuk utan man har infektionen men det blir aldrig så allvarligt. Om man får den här medicinen som bromsar snabbt så hinner man heller aldrig bli väldigt sjuk. Och det skulle gynna framförallt de personerna som har ett nedsatt immunsvar eller ett immunsystem och har stor risk att få svår sjukdom. De medicinerna är på gång, det är framförallt två man talar om. De är inte godkända ännu vad jag vet hos oss i Finland. Jag var nyligen i kontakt, jag har regelbundet haft kontakt med Helsingfors och Åbo. Men hittills har jag inte fått höra att vi har det. Så det finns att kunna ta tidigt. Sen har det funnits och finns sådana mediciner som man ger då i blodet som krävs att man kommer till sjukhus. Vissa har funnits redan i Sverige ett tag men inte ännu hos oss i Finland. Så det tror jag är en annan faktiskt väg att gå, att det inte blir bara vaccin utan det kommer att satsas på de här medicinerna man kan ge, inte som förebyggande men att åtminstone dämpa den här svåra allvarlighetsgraden. Det tror jag. Och det är alla möjliga saker som har kommit från när vi började var det vissa mediciner som var i ropet och tänkte jaha, kan vi använda det? Så såg man när tyvärr, det var bara biverkningar men ingen effekt. Så det har, som ni säkert har läst så poppar det ju lite nu och då nya saker. Och så blir det större studier och så var det tyvärr ingen effekt. Och vissa har haft effekt. Jag kan säga att vi från Mariehamn eller Åland har fått vara med i en stor studie tillsammans med Åbo. En av de här som har gett till de svårast sjuka som ligger på intensiven. Där vi fick vara med och bidra med patienter och som har ändå visat en gynnsam effekt att överlevnaden blev längre till de patienter som får det här, till de svårast sjuka då. Så det finns det ljuspunkter, alltid en ökenvandring trots allt. Någon som har med? Jag tänkte Johanna först innan Mogens får andra tal till. Tack. Johanna Fogelström, en fråga till Erika. Så det som du pratar om konsekvenser, samhälleliga konsekvenser. Och det är ju jätteviktigt såklart att ta reda på. Så vill jag höra lite eftersom ni har gjort en studie eller enkät. Kan du berätta lite om vad för frågor som kan vara som ni har ställt där som kan hjälpa oss att eventuellt få lite mera information om effekterna av den här pandemin hos de äldre. Även om ni inte har analyserat svaren ännu så kan ni kanske berätta lite om frågorna. Och ja, men det stämmer. Vi har ju då skickat ut en enkät till personer födda 55 och äldre då. Så det är ända upp mot 90-åringar som har deltagit i den här enkätstudien. Och det finns frågor med i materialet som berör covid-19-pandemin. Och det vi kan se ganska naturligt är ju då att det är en stor andel som har minskat sina aktiviteter som man kan se att har tydliga kopplingar till en god hälsa. Alltså social, att vara i ett socialt sammanhang, träffa familj och vänner är det 2/3 som säger att de har minskat drastiskt. Men också andra typer av fysisk aktivitet, motionsaktiviteter, annan hobbyverksamhet. Det vi inte kan säga med den här studien är ju vilken utsträckning man har minskat den här typen av aktivitet jämfört med andra delen av befolkningen. Men man har absolut minskat den här typen av aktiviteter och istället ökat sitt tv-tittande och matlagning. Så på sikt kan man ju säga att det finns kanske ett behov att,
att göra ansträngningar för att få ut den äldre befolkningen ut i den här typen av aktiviteter igen. Jag brukar själv tänka mig att det finns en grupp äldre personer som man kan jämställa med de yngre hemmasittande, eller hemmasittarna som man pratar om. Att det krävs kanske extra resurser här nu då att få igång de äldre igen. Någonting som vi också har diskuterats men kanske inte lika mycket är ju att man i och med de här restriktionerna stämplade en del av befolkningen som på något sätt extra sköra. I varje fall i början av pandemin så var det ju många som gav uttryck för att att man inte liksom kände igen sig i den här stämplingen. Att bara för att jag är 70 år så är jag plötsligt skör och extra utsatt. Och det är det då flera som anger att man upplever sig att bli behandlad på något sätt som gammal i samband med den här pandemin. Och det finns det också teoretiskt stöd för att blir man betraktad som gammal och skör och på något sätt förlorar kapacitet så kan det bli som en självuppfyllande profetia att vi också tappar vissa resurser som vi kanske tidigare haft bara på att hur samhället ser på en viss grupp. Så att det finns ju flera saker som man kan ta fasta på. Och från er synvinkel här från ombudsmannamyndigheten så är det då 10% som anser att man också då har blivit diskriminerad eller illa behandlad på grund av ålder i samband med pandemin. Generellt? Eller av en? Av de här som har svarat enkäten så är det 10% som säger att de har blivit diskriminerad på grund av hög ålder generellt. Ingen specificering av i vilket sammanhang. Nej. Då ska vi se. Är det kort eller långt? Det är en fråga. Okej, då får du komma in med den frågan och sen har vi... Ja, nej, men ta invers så att de som inte har ställt frågor får företräde. Då gör vi så. Ja. Ursäkta, jag har glömt bort ditt namn. Tack. Jag heter Anette Bergbo och jag är ledamot i Lagtinget. Och jag vill passa på att ta det här tillfället och också jag ansluta mig till tacksamhetskören och tacka för det här allt arbete som har gjorts. Och vi vet att det har gått jättebra och det finns orsaker till det. Så det har känts jättetryggt och det känns också tryggt inför fortsättningen, inför nästa pandemin är säkert. Jag skulle bara vilja lyfta det här, jag tror att det var du Marika som pratade om post-covid-gruppen och att den liten, och om jag inte hörde fel eller missförstod så sa du kanske att det finns ett litet mörkertal. Och då undrar jag varför finns det? Och särskiljer vi oss jämförelsevis med Sverige eller Finland, då är det färre här. Hur är det i jämförelse och vad speciellt, jag förstår att det kan finnas olika saker som lever vidare och att det är individuellt, men är det någonting särskilt som människor dras med? Tack. Mm. Du har rätt, vi uppskattar att vi ungefär har 20 patienter som vi har följt på sjukhus då. Därför säger jag mörkertal för att vi har inte haft någon systematisk genomgång och liksom märkt de här patienterna att vi vet att vi har exakt 22, utan det är ungefär 20. Och igen då, det här består av ett team där det framförallt är rehab, fysioterapeuter, ergoterapeuter, infektion, jag då, kollegorna på hjärtmottagningen, lungmottagningen, psykologer och andra som har gjort bedömningar och följt patienterna. Det är det ena som vi har på sjukhuset som är vårt själva team. Sen är det hälsocentralen, de tar också en del av de här patienterna och hjälper dem och utreder, och de kanske aldrig behöver komma till själva post-covid-teamet, men de har fortfarande sådana symptom. Och så är det företagshälsovården som riktigt säkert har patienter. Vi har haft möten tillsammans med de här grupperna för att diskutera gemensamma strategier, alltså med företagshälsovården och hälsocentralen och vi på sjukhuset då, för att tillsammans hitta bra riktlinjer. Vi har haft seminarium med svenska kollegor för att få hjälp, hur ska vi tänka, hur ska vi utveckla den här mottagningen. Det vanliga är ju då att man har en lång trötthet, man har kognitiva nedsättningar så att man kanske inte minns, man har den här hjärndimman. Mycket ofta har det varit feberepisoder som kommer och går, hjärtklappning, andningsbesvär, det är ganska brett spann. Det här är en helt ny infektion, vi känner inte till det här med andra infektioner att det skulle bli exakt så här, men man ska minnas att många infektioner, ta borrelia, ta TBE, ta en vanlig lunginflammation, där krävs det en lång återhämtning för många. Det som nu är annorlunda är att
förhållandevis många unga, eller yngre, säger jag, medelålders personer och tycker att man är yngre, har haft stora besvär att komma tillbaka efter sin relativt lindriga infektion. De flesta som vi har klassat som post-covid då, det här är en definition enligt WHO, som en expertgrupp har gått in och tittat vilka kriterier krävs för att man ska få post-covid-diagnos då. De är ganska unga, de har varit hemma, de var aldrig på sjukhus. För har man varit på sjukhus och krävt sjukhusvård eller IVA-vård, då är det förväntat att återhämtningen är längre. Men de här absolut majoriteten har inte varit på sjukhus. De har varit hemma, haft ganska lindriga symptom, men de är inte bra efter 3 månader. Så är de fortfarande inte arbetsföra och har olika problem. Så att man vet inte exakt varför det har blivit så här. Det är lite nytt, även om det finns då, som sagt, alltid efter en svårare infektion så krävs det en viss återhämtning. Så är det. Men mycket vet vi inte och mycket har vi lärt oss under den här resan. Men vi är inte riktigt i mål ännu. Men mörkertalet beror på flera orsaker då. Och jag tänker de som skulle behöva hjälp vänder sig till hälsocentralen eller till företagshälsovården och kan bli remitterade för. Vad vi gör då inom sjukhuset är att vi skickar dem till hjärtmottagning om det är hjärtbesvär, lungmottagning och så vidare. Ja. Jag kanske bara... Oj, det är knepigt att prata i den här myggan här. Jag kan bara tillägga att det här är ju som Marika säger en väldigt heterogen symptombeskrivning i post-covid-begreppet. Så att det kan ju röra sig om egentligen kroppens alla organsystem som kan ha kvar stående symptom. Och min övertygelse är att inte alla människor kommer i kontakt med post-covid-teamet fullt ut, utan vissa av de här symptomen kan ju vara av lindrigare art också. Och så tänkte jag bara stärka det här att... Jag pratar utan mikrofon. Jag tänkte bara att det finns ju i grovt drag i 2 olika typer av post-covid-patienter. Förutom att det är en väldigt heterogen grupp människor, så är det just som Marika säger, de som har haft en väldigt svår initial sjukhuskrävande infektion då, med intensivvård och har sviter av det. De följer vi förstås upp allihop. Och sen är det den här stora gruppen, företrädesvis kvinnor i arbetsför ålder, som får någon form av kvarstående symptom. Och långt ifrån alla de behöver så att säga en läkar, fortsatt läkarvård, utan kan följas på olika nivåer i sjukvården. Jag har en kommentar hittills bara. Vi har inte fokuserat liksom så mycket på om man har fått verkligen covid eller inte som diagnos. För vi har också några som inte hann få diagnosen. De var alltså inte provtagna, för det fanns ingen provtagning då i början. Den var väldigt krånglig som ni vet. Vi fick skicka till Helsingfors. Det som vi fokuserar på, det är att försöka få dem tillbaka till arbetslivet och att de får tillbaka sina vardagliga funktioner. Det har varit huvudfokus i det här teamet. Då ska vi se, Gunilla, hade du en fråga? Frågan ställdes och svaret kom på samma som jag tänkte ställa. Okej, då får Benjamin hoppa in där. Jo, det här för sektorn har blivit lite kanske luddig frågan, kanske mer filosofiskt det här. Jag är ganska intresserad av maktutövande och man kan kanske tolka att speciellt offentlig makt har utövats mera sen pandemin började, eller det var i alla fall mer tydligt kanske kring en bredare del av befolkningen. Dels kring individen med isolering, karantän, speciellt inom äldreomsorgen. Men också på ett globalt plan, och Åland i sig har kanske också varit liksom ett mål för maktutövning från riket. Och det tänkte jag fråga er att hur ser ni? Ni har varit delaktiga och i alla fall varit del av att formulera, ni man har haft en formuleringsmakt, besluten kanske uppfattas på en annan nivå. Att hur ser ni, tänker ni annorlunda kring utövning av offentlig makt idag i förhållande till innan pandemin? Vem vill börja? Tora? Vill du börja? Okej, jag kan börja spåna då medan du tänker på din tanke. Den konkreta frågan du ställer, den tycker jag är ganska enkel att svara på. Svaret blir ja. Åtminstone tänker jag mycket mer på det innan pandemin. Därför att det finns så många exempel som vi har fått brottas med dagligen. Och det handlar om samarbetsgruppen. Det handlar om att Tora, du kan ju prata om isoleringsbeslut och karantänbeslut. Det är ju de facto inskränkningar i människors fri- och rättigheter. Vi kan komma ihåg att det finns en smittskyddslag med specifika paragrafer och som finns just därför att man går ut över någonting som är det normala. Nämligen att man bestämmer över folks fri- och rättigheter i viss utsträckning. Och det har ju varit skarpt läge. De beslut som har fattats av landskapsregeringen
har varit delvis rekommendationer och som man var inne på lite grann. Det är lite lättare för då är det inte tvingande, men sen har det funnits tvingande beslut också och som har fattats av landskapsregering. Och varje sådant beslut kräver att man försöker besvara den här frågan, är detta nödvändigt? För det är som sagt ett kriterium där. Vi kan bara förbjuda offentliga tillställningar. Nu hade vi inte restaurangerna i våra egna händer, men det hade vi haft det, det hade varit samma. Och det var ju det som Finlands regering fick ta ställning till. Är detta nödvändigt för att vi ska vidta denna strikta åtgärd? Så det är självklart att det är någonting som har, tror jag, funnits hos oss alla. Hur man ska gå den där otroligt svåra balansgången i att med tvång begränsa människors rörelsefrihet för att uppnå någonting som är enligt bedömning då för allas bästa. Längre än så kan nog inte gå. Sen får man liksom ta varje fråga var för sig om man vill bena upp det där. Liksom, har man hamnat rätt eller inte? Tora, har du tänkt färdigt? Nej, färdigt är det nog inte, men jag kan tänka lite. För jag tänker också det här att makt och ansvar. Men makt är någonting man utövar, men det låter liksom som ensidigt, som att det kommer från en själv. Men mycket tänker jag så här, nu talar jag lite för smittspårningen och smittskydd, att vi också har varit ett instrument för makt. Precis som du säger att lagar och direktiv har fattats på annat håll och då som utövare av makt är vi mer ett instrument. Men det sätter ju liksom den professionella identiteten utmanar den ganska mycket. Man får ha en mycket hög moral för man behöver kunna försvara den makt man utövar och kunna identifiera sig med den. Så det är ju inte så där helt okomplicerat. Men samtidigt så känner jag att i smittspårning åtminstone så har man ju också trots allt också drivits av högre mål egentligen. För det är ju ändå befolkningen man vill skydda, det är ju inte maktutövande i sig. Vi har ju sett varje gång att vi begränsar, då vi sätter människor i karantän och isolering så begränsar man ju människors frihet. Men det är ju ingenting som man kan stanna upp och reflektera över så mycket för att det är liksom inbyggt i det högre målet ändå att orsaka minsta skada för befolkningen. Så nej, men det är en komplicerad fråga som du säger. Jag kan ge bara en aspekt på den. Ja, alldeles strax. Jag tror ministern var först. För det är replik på den här frågeställningen. Och sen får Mogens ordet. Nej, men varje beslut vi tog i landskapsregeringen, det var väldigt mycket diskussioner. Och ibland så kommer det så här, har samhället slutat ifrågasätta den makt som, alltså att man på något sätt bara accepterar att nu kör vi åt det här hållet, fast det var väldigt stora inskränkningar som var på samhället och på individerna. Och det var många gånger vi hade mycket diskussioner i landskapsregeringen. Är det här verkligen vettigt? Ska vi verkligen? Måste vi verkligen? Är det verkligen det här, så här långt vi måste dra det här nu? Men det tuffaste av allt, och det tydligt i landskapsregeringen, det som var det tuffaste av allt, alla beslut som vi har tagit, det är när vi skulle stänga skolorna. För det gick emot precis allting vad vi liksom trodde på. Men då hade vi inget val. Det var liksom att, eller jo, om vi nu börjar på att diskutera det så säger vi att vi kanske visst hade haft ett val, men då hade vi inget val, utan vi bara måste göra det. Men det blev så svårt att förklara när vi inte hade någon smittspridning på Åland överhuvudtaget då. Vi hade egentligen inga fall, men vi måste stänga skolorna. Och det här var jobbigt. Men jag vill bara säga att, för man kan tro att vi bara satt där och tåla beslut varje dag, men det var verkligen inte så. Utan det var mycket diskussioner kring många utav besluten som togs. Och jag tycker att, jag ser också på det här med makt. Och makt med, liksom där, på ett helt annat sätt nu än före pandemin. Att man får folk inte får folk, men alltså, man rättar sig i den situationen som är. Och det handlar ju inte om makt, utan det handlar om att värna om individerna. För att vi vill ju att det här ska gå så bra som möjligt. Men det var tuffa beslut. Det var många gånger. Ja. Ja, du var med på dem alla. Jag lyssnade. Då tar vi Mogens och sen vet Erika vad Mogens ska fråga så hon kommer svara och sen är det en fråga där. Jag tänkte bara ge på den här maktutövningen så tänkte jag, och jag vet inte om Katinka håller med,
Jag har talat kanske med ett hundratal fall som vi ringde upp, och du har talat med många, många gånger fler. Min absoluta uppfattning är att folk var otroligt tacksamma. Det var idel positivt, de var glada att bli delgiven, att de var smittade. De var, jag kan inte erinra mig av dessa antal samtal någon negativ reaktion. Möjligen frågor att det var lite så. Ålänningen i gemen är otroligt följsam och tacksam när myndigheten som vi representerar tog ett ansvar för deras väl och ve. Så det är den ena frågan på den här delen av maktutövningen. Men där jag kanske då återigen var kritisk var att naturligtvis då juldagarna, om omikron skulle haft en 20% i mortalitet, skulle det naturligtvis ha funnits möjlighet att stänga krogarna. Men man sa att det var omöjligt därför vi var i utgångsfas, och det var naturligtvis kanske en tveksam motivering. Men nu är det historia, så det var liksom, men överlag mitt budskap var som svar på den här frågan. Folk har inte, tror jag, gemen upplevt, det kan Katinka säkert som har ringt många fler än jag, ge din syn på det hela. Ja, jag håller med dig Mogens, men nu har vi pratat med en del som har varit vidare. Ja. Vi kan tala med flera. Jag tänkte också bara komplettera till din fråga, att det var en sån utmärkt fråga. Jag tror att vi alla som jobbar, alla som sitter här är ju läkare förutom du och Rika där borta. Så, men jag tänker, vi är ju inte vana vid den här typen av maktutövning i våra tidigare karriärer. Extra tydligt för mig då, som har varit tvungen att ta ett större ansvar i takt med pandemin. Och precis som alla andra har sagt så har vi funderat jättemycket på de här frågorna. Vi har gjort en mängd åtgärder inom vården, besöksförbud, en massa sådana här saker som man i efterhand kan fundera på vad det har inneburit. Och definitivt tror jag vi alla har funderat väldigt mycket på allt vi har gjort och fortfarande funderar kring de här sakerna. Ja, jag tänkte också bara replikera på det du sa, och utifrån de fokusgrupper som jag själv ledde då, med de här gruppintervjuerna, så var det ju aldrig någon som uttryckte att det skulle vara känna sig kränkt på grund av den makt som beslutsfattarna skulle ha utövat, utan det var mest tacksamhet över vad man fattat beslut om, man kände sig trygg om händertagen. Däremot så var ju det här sociala trycket någonting som man mycket mer kände sig kränkt av, så att det blev näst snarare liksom makten kom fanns ovanifrån, men det var liksom underifrån som den på något sätt utövades, eller vad vi ska säga. Alltså därifrån kom trycket. Och det kunde man må väldigt dåligt av. Bra, kan vi fråga dig på? Yes, jag heter Lotta Engelgård och kommer från Rädda Barnen här på Åland. Och jag vill också tacka för att civilsamhället fick komma till tals vid olika tillfällen. Dels att landskapsregeringen bjöd in till hörande, officiella hörnen. Men också att man möjliggjorde för barn och unga att komma till tal, så att ni på riktigt lyssnade. Och det var jättefint. Så flera av er som är lagtingsledamöter har också deltagit och också beslutsfattare på tjänstemannanivå och på regeringsnivå så har lyssnat in. Så det är något som jag vill passa på att tacka för. Sen är jag också glad att du nämnde särskilt utsatta grupper. Där är jag nyfiken på om det kommer fördjupas här på Åland, vad man kan se om man bara kommer att luta sig tillbaka och tänka att det som sker på Åland, så, eller det som sker i resten av Norden, så är också någonting som finns på Åland. Så det är en fråga. Och sen är jag också nyfiken på de här fokusgrupperna som har funnits. Och egentligen framförallt när man är nöjd med informationen, vad är det för språk som de här medlemmarna i fokusgrupperna talar? Är det bara svenska eller finns det andra språk? Ja, jag kan svara på den frågan om språk. Tillhörigheten. Vi gjorde ett slumpmässigt urval utifrån, alltså vi valde personerna att delta i den här enkätstudien, och utifrån enkätstudien så fick de fylla i om man också kunde tänka sig att delta i en intervjustudie. Så redan från början har vi ett stort glapp där man krävde alltså att inledningsvis att man ska kunna klara av att dels ta del av informationen om själva studien, delta i studien, sen fylla i en enkät och sen komma då till tredje skedet, steget med information. Eller att kunna delta i intervjun. Så det finns en klar underrepresentation av andra språkgrupper. Jag
fick tag på någon som jag bjöd in till intervjun men som sa att på grund av språkliga skäl inte ville delta i den typen av sammanhang. I undersökningen kunde vi ändå liksom, kom det till uttryck också den här, alltså, vad ska jag säga, vi ställde frågor om hälsolitteracitet, alltså att kunna ta del av information som kan påverka ens hälsobeteende positivt. Och där ser vi också att det liksom finns brister under undervägs gång, information på andra typer av språk var önskvärt. Jag vill gärna säga någonting om språk också. Vi har diskuterat det i pandemigruppen, vi har diskuterat det i smittskyddet. Det har varit otroligt svårt att nå de ålänningar som har annat språk än svenska. Jag menar, pressinfo och sånt har varit jättebra, har nått majoriteten av befolkningen, men det har inte gått att hitta lämpliga kanaler, även om man diskuterar olika alternativ. De åländska invandrade grupperna eller de personer som har annat språk, så de är heterogena grupper, de är många välintegrerade i samhället, de är på olika arbetsplatser, i olika skolor. Vi har märkt just när vi pandemitoppar när vi behövt nå och informera, så har man märkt att de har ett sämre utgångsläge, mycket sämre kännedom om hela pandemin och de regler som finns och liknande. Och då, sen har vi också konkret haft svårt att kommunicera, det är inte lätt att hitta tolkar så här på stört som alltid. Så det här har varit svårt, vi har då kunnat uppsöka någon arbetsplats där det har funnits behov och haft tolk med oss, men att mestadels har det varit en utmaning. Nu har det slutat funka. Kanske bara kan komplettera lite med den frågan jag hade, kan vi göra några ytterligare analyser? Och själv tror jag att det är i så fall analyser som bygger på mer enkätundersökningar och kanske fokusgruppdiskussioner för att fånga upp attityder och erfarenheter. När jag sa att vi vet från annat håll, både Sverige och Finland har gjort mycket analyser om socioekonomiska skillnader när det gäller risken framförallt för allvarlig sjukdom och dö av covid-19. På Åland var det så att vi fram till omikron så var det så få fall när det gäller sjukhusinläggningar, IVA-inläggningar och dödsfall fanns det inga, så att det fanns liksom inga förutsättningar. Och det är klart att vi kunde proaktivt att fundera på att under omikron göra det, och det skulle vi teoretiskt kunna göra nu också. Det handlade egentligen om registerkörningar och koppla utbildningsnivå och inkomst till att hamna på sjukhus, och då får man ha etikprövning och så vidare. Det blir en stor forskningsstudie. Jag tror inte att vi behöver gå den vägen. Jag kanske är mer relevant att alla, inklusive civilsamhälle och de som har kontaktytor, hjälper till att samla in lite mer, ska vi säga, mjuka data för att hitta förbättringspotential inför nästa gång. Därför att hårddata tror jag blir svårt att få när det gäller de här grundläggande hälsoparametrarna. Men vi kan nog, skulle jag gissa, utgå från att det är samma socioekonomiska gradient här som på andra ställen. Men det blir kanske mindre tydligt när det har varit så få fall då med de här hårda negativa hälsoutfallen. Ja, hörni. Klockan är väl egentligen mer än slagen. Ska vi se om det är någon som har någon mer kritisk fråga eller kommentar. Annars är det väl läge att runda av, ministern. Tillfälle, och så tycker jag att vi ger det här fantastiska teamet en varm applåd. Rapporten kommer att finnas att laddas ner digitalt. Den finns det redan, va? På landskapsregeringens sida. Och den kommer också att tryckas upp likt folkhälsorapporten i en liten bok. Och det kommer att ske nu under juni månad. Så i slutet på juni borde den finnas, bara på juli. I tryckt version. Och den kommer vi att se till att distribuera till en lång lista runt i Norden och i till andra som kan ha ett intresse av att se hur vi har skött pandemin under de första två åren. För det finns ett intresse, för vi är en begränsad population och vi har lyckats ganska bra. Så att det finns ett intresse av att se hur vi har jobbat med de här frågorna. Men jag tackar så mycket för att ni kom hit idag och ha en riktigt trevlig sommar. Tack så mycket.